Jag ska bara ta en. Du har inget emot att jag dricker förresten. Det räknas inte som fusk, va? Nej. Ja, för jag gillar sprit. Ja. Gillar du sprit? Jag hade en whiskyperiod liksom, men sen jag börjat gymmat och köra mycket så dricker jag inte så mycket längre. Mm-hmm. Jag gör så att jag dricker väldigt mycket och tränar ibland. Mm-hmm. Och det känns som att det jämnar ut sig. Ja. Sen om det gör det har jag inte gjort någon vetenskaplig forskning på. Men de säger att tro kan flytta berg. Så som ateist är väl det enda undantaget jag kan göra till den regeln. Okay. Jag vill tacka dig för att du dök upp på min kanal. Absolut. Jag tänkte vi kunde börja med att vad tyckte du om min video? Om du har något elakt att säga så bjuder jag på det här med tanke på tonen. Ja, alltså jag tyckte den hade vissa logical flaws helt enkelt. Sen har jag ju förstått att roast videos är ju roast videos. Man ska ju vara lite elak och det är så tonen är liksom. Så det har jag inte jättestora problem med. Det var mer, det var ju lite så här, Moderaterna är dåliga. Och inte bara Moderaterna utan hela Sverige och Sveriges politiska etablissemang har varit dåligt. Särskilt i migrationsfrågan och så vidare. Och så blev det liksom, ja men Hanif Bali tillhör det politiska etablissemanget. Och därför by association direkt så blir jag dålig. Min hela tes där var att det var flera som hade ett problem med det. De sa att titeln var vilseledande eftersom jag pratade mer om Moderaterna än Hanif Bali. Men hela poängen där var att ni två båda är sammankopplade. Du är liksom, det är klart vi är. Sammankopplade och Moderaterna har en lång tradition av dubbelspel och falska vallöften. Och jag tycker att jag känner igen det i det du säger och det du gör. Vilket jag tänkte ta upp i en av frågorna. Så mitt resonemang var att ni är inte så isär som folk tror. Det finns ett sammanflätning här. Mellan mig och Moderaterna? Ja, vi kommer komma in på det medan jag tar frågorna. Ja. Så att det kommer förklaras under samtalet. Men vi kan börja med första frågan. Och det är, varför ignorerar du att ditt parti tänker köra en ny decemberuppgörelse? Det är i och för sig mer än vad jag vet, så att säga. Om det är så att du vet att mitt parti kommer köra en ny decemberöverenskommelse, då har du bättre koll på mitt parti än vad jag har. Tydliga linjen från Ulf till både riksdagsgrupp men också partiet är aldrig mer decemberöverenskommelse. Så det är inte bara att han måste svika ett vallöfte gentemot väljarna. Utan han måste svika ett vallöfte gentemot partiet. Alltså de som valde honom. Och det är nog väldigt... Det vore ett väldigt, väldigt stort steg. Okej, okay. Jag tänker då på Pride 2018-händelsen där han och övriga, alla sju partier, stod där med SD inte närvarandes och lovade att de inte kommer samarbeta med SD. Ja, han har lovat det. Det har han gjort. Det är inte samma sak som en ny decemberuppgörelse, inte? Inte nödvändigtvis, för att det, som jag har tolkat vad Ulf Kristersson säger och det de flesta andra också har gjort, tror jag, är ju att han har inga problem att, även om man inte har ett formellt samarbete med SD, har han ju inga problem att de skulle rösta på hans budget. Och vad decemberöverenskommelsen gjorde, den var ju att gå ett steg längre. Den sa, inte bara nog att vi inte samarbetar eller gör upp eller har formella liksom så, var ju att vi tänker göra så att SDs röst inte spelar någon roll i omröstningarna. Och det är decemberöverenskommelsen. Och det har jag inte sett Ulf ens i närheten påstå. Tvärtom har han ju sagt att man kommer rösta på att sänka Stefan Löfven. Och då kommer man ju faktiskt förlita sig på att SD också gör det för att kunna göra det efter valet. Det jag tänker på är väl att så sent som december nu senast, Moderaterna sa att de vill ha en ny BRÅ-rapport om kriminalitet och ursprung. Ja. Och SD har ofta motionerat om just det här, men lika många gånger har Moderaterna röstat emot. Och samma sak gäller till exempel att skärpa straffen för brott eller att det ska vara obligatoriskt att utvisa kriminella invandrare och våldtäktsmän. Och det här är ett beteende som har fortsatt efter att decemberuppgörelsen sås upp officiellt. Det är ju en hårfin skillnad där att säga att vi ska inte samarbeta med SD men ingen decemberuppgörelse. För jag tror du, när det kommer till motioner, särskilt motioner som man på förhand kan räkna ut kommer falla. När man tittar på titeln och en votering, då är det så här. Ja, till exempel, det kan vara stöd till jordbrukare, säger vi. Ja eller nej. Och så blir det ja eller nej. Men det är oftast inte det du röstar ja eller nej till.
utan det är ju hela texten, hela motionstexten, hela betänkandet och så vidare och så vidare. Så det finns ju, har funnits ganska många fall också där Sverigedemokraterna håller med Moderaterna i sak, eller till och med hela alliansen i sak. Men de tycker att formuleringarna vi har i våra texter inte är okej. Och då stöttar de inte till exempel alliansen och röstar inte på med allianser utan lägger ett eget förslag. Det finns en skitnödighet, jag ska inte ignorera det. Det finns en extrem skitnödighet kring SD när det kommer till riksdagen. För jag har suttit i hur många möten som helst med alliansföreträdare från de riktigt goda partierna, du vet. Och då vi ska lägga ett förslag och så sitter alla där och bara hoppas att SD röstar med oss. Förstår du? Ja, jag förstår. Ja, och sen man bara, men det vore fel av mig alltså att gå till dem och säga, tja, kan ni tänka er rösta med oss? Och i förväg säga, vad är det för formuleringar ni inte gillar? Och sen kan vi ju se om de där formuleringarna är onödiga eller nödvändiga eller om de ändrar något i sak och så vidare. Och sen kan man ju lägga det förslaget. Istället så blir det så att före man lägger förslaget så sitter man och gissar lite så här. Och det här gör alltså, det är inte så att det är bara alliansen eller som gör det här, utan alla gör det här. Jag vet precis vad jag menar, för jag har sett det mycket med liksom vänsterfolk säger att SD röstar emot välfärden eller emot pensionärer. Men det är egentligen någon liten teknikalitet i motionen som inte alls handlade om titeln. Så att liksom, hade man röstat igenom det så hade man röstat igenom det. Men det här sker alltså hos alla partier. Alltså, du kan använda den här typen av retorik för alla partier. Men det blir liksom lite fördummat. Men ja, du har en viss poäng i att vi vill få igenom vår politik. Vi har ingenting emot att SD röstar på vår politik. Men vi kan inte tänka oss prata med SD i förhand om att de ska göra det. Men en annan sak som särskilt Kristersson och det här det blir så skitnödigt också. För att ett sätt att lösa det, om man inte vill samarbeta formellt och istället bara diskutera politik med varandra, är ju att göra det i utskotten. Nämligen SD säger, ja men vi kan tänka oss det här och det här, och så säger Moderaterna, ja men vi kan tänka oss det här och det här, och sen så skriver man ihop något. Och alla partier gör det öppet och transparent med varandra. När Billström gick ut, och jag tror du tog upp det här i din video, när Billström gick ut och sa, ja men parlamentet kommer få en viktigare roll, vi kommer behöva ha en bred samsyn parlamentariskt och vi kommer behöva jobba, han hade ju någon sån formulering. Och då blev ju liksom den mediala grejen bara så här, nu blir Moderaterna och SD ett och samma parti typ. Alltså det var ju den bildsättningen man gjorde. Och då tycker jag, alltså, då blir Moderaterna så himla nervösa, för man tänker så här att åh, vi kan riskera att förlora 40% av våra väljare. För du tog upp 60% är för att man samarbetar med SD, 40% emot. Och då tänker man så här, hur gör vi då? Och då går man ut och dementerar att nej, men det är inget samarbete. Och då blir folk bara förvirrade. För att säga, okej, vad är det ni vill göra? Så för mig har det, när jag har fått den frågan av Expressen, och det går ju att kolla, så jag blev intervjuad i Expressen, det blev ett jävla liv om det där också. Så svarade jag som det var, nämligen, ja, men håller man i stor utsträckning med varandra så ser jag inget problem av att man får igenom politiken tillsammans. Men just, jag antar att du inte är en bra person att fråga om just det här. Men du vet alltså inte varför Moderaterna röstade emot en ny utredning mellan invandring och etnicitet. Du vet inte vad det var för specifika detaljer som gjorde att de sa nej. Nej, men jag kan faktiskt kolla upp det och höra av mig till de personerna som var med och fråga hur de resonerar. Gärna det, så kan jag ha det i videobeskrivningen så kan folk få en uppföljning. För jag tror det är viktigt, för jag tror det kan antingen tyda på en konsekvens eller en flathet. Och det är en stor skillnad där. Ja, exakt. Jag tror det är, om jag misstänker, så tror jag snarare det är en rädsla för association. I en fråga man vet man kommer torska. Jag tror resonemanget så här. Varför associeras i det här väldigt känsliga frågan med SD när, så att säga, kampen tills vidare inte är parlamentarisk utan den är snarare medial?
nämligen att få det och verka som att det här är en viktig fråga att utreda. Uppdrag granskning blev ju spiken i kistan lite faktiskt på den diskussionen. Då plötsligt alla tyckte att nej, men det är klart vi ska utreda det. Till och med den galne professorn där, vad heter han? Jerzy Sarnecki. Jerzy Sarnecki, ja exakt. Han, till och med när han tycker att det är okej att börja göra det, då, liksom, då är striden vunnen. Men jag tror resonemanget har varit, varför, om vi vet att vi kommer torska och att M och SDs röster inte räcker för att vinna, då röstar man på sitt eget förslag och inte skriver ihop sig tillsammans med SD i en väldigt laddad fråga. Jag tror det är typ så man har resonerat. Till exempel när det kom till, det finns en sjukskatt som heter kassettskatt. Och den bygger på att förr i tiden när kassetter kom, då fick alla panik om att nu kommer ingen köpa musik längre. Och då, för folk kommer bara kopiera från varandra. Och då börjar man ta betalt en skatt beroende på hur lång kassetten var. Och den skatten då gick till musikskaparna. Och sen så slutade folk använda kassetter och då börjar man ta betalt för CD-skivor istället, brännbara CD-skivor. Och sen slutade ju folk använda dem. Och nu tar man betalt per gigabyte i en hårddisk. Och det är ju helt omodernt. Hur stort lagringsutrymme folk har på sina apparater behöver inte hänga ihop med hur mycket man piratkopierar. Eller privatkopierar. Privatkopiering är lagligt, för det är faktiskt lagligt att kopiera musik och ge till en polare. Jag fick Moderaterna att byta åsikt i det här. Moderaterna var det, såg att Centerpartiet, Liberalerna och KD ville byta det här. Och SD. Och då hade vi skrivit ihop en text först där det var: vi i alliansen tycker att, liksom, sådär. Och sen så var det ganska enkelt, nämligen, ja men SD tänkte ju inte rösta för det om det står vi i alliansen. De tillhör inte alliansen. Och jag förstår inte svårigheten att då skriva om att vi i utskottet. Men det var så jävla nervöst. Det var så här, det är okej att försöka ta reda på vad SD vill, bara vi inte pratar med SD. Alltså ungefär så var tongångarna från alla partier. Och vet du vad som skedde till sist? Så jag spanar lite vad SD vill. Vi skriver ihop den här texten. Och i slutändan så hoppade till och med de rödgröna på den och var för. Så det blev så här total enighet i utskottet. Så du förstår ju hur det finns en sån dubbelmoral. Och det enda du kan göra är att försöka lead by example på något sätt. Så nu fick vi igenom en bra reform, ta bort en helt korkad skatt och så vidare. Och det blev ett tillkännagivande till regeringen liksom, och så, som regeringen har skyldighet att åtgärda. Men liksom, det är ju lite av en del av den kritiken du har haft mot mig, nämligen: så vad är det du försöker med? Vi vet ju att Moderaterna är fegisar och Reinfeldt öppnade sina hjärtan och sånt. Jag försöker alltså lead by example när det kommer till att hantera de nya problem som finns i Sverige genom att visa att vi behöver inte vara livrädda, vi behöver inte vara så ängsliga. Jag undrar lite om decemberuppgörelsen här. Du säger att det inte finns en decemberuppgörelse, det är bara en vägran att samarbeta med SD. Men min fråga blir då, hur ska man få igenom sin strängare invandringspolitik utan att samarbeta med SD? Det är en bra poäng. Så i den mån, problemet med decemberöverenskommelsen, om vi går tillbaka och bara, så två olika block inom alliansen. Då har M och KD som har inget problem att få igenom sin budget om SD röstar för den. Och så har du L och C som i alla fall den här mandatperioden har haft som princip att absolut inte. Vi är inte redo att göra det. Problemet blir att MKDSD räcker inte för att få igenom sin budget. Det är delvis så regeringen Reinfeldt lyckades regera utan en decemberöverenskommelse efter att SD kom in. För man förlorade ju sin egen majoritet. Men vad som skedde var att i och med att de rödgröna inte kunde enas om ett gemensamt budgetförslag, då kunde ju de vinna. Då kunde ju regeringen Reinfeldt 2, alltså från 2010 till 2014, få igenom sina budget. Så det har ju varit problemet den här mandatperioden, att C och L vägrar att göra en gemensam alliansbudget. Jag vet inte vad det är kvar för oss att göra förutom att köra typ 1000 nålar på Annie Lööf eller någonting. Liksom. Vi försökte allt vi kunde för att få en gemensam budget och det ville de inte. Vad den stora mystiska grejen nu är att COL har sagt att nej, men vi är redo att sänka Löfven även om SD röstar för. Det är nytt.
Jag fattar inte vad skillnaden är egentligen, varför de är redo att göra det efter valet men inte före valet. Det jag har sett av C och Liberalerna är att man är mer intresserad av att samarbeta med Miljöpartiet eller Socialdemokraterna än vad man är med SD. Ja, samarbete ja, men nu pratar vi bara om att få igenom sin politik. Okay. Alltså att SD råkar rösta på liksom, eller skit i det till mig. Någon väcker en missförtroendeförklaring mot Stefan Löfven och sen så röstar alliansen för och SD röstar för. Då faller ju Löfven. Men COL har gjort klart att de inte är redo att stötta en sån votering den här mandatperioden. Men efter valet är de redo att göra det. Och det är den logiken jag inte får. Vad händer, vilken princip är det som ändras före och efter det här valet? Och det har de lite svårt att förklara faktiskt. Det de har sagt är att de prioriterar att först pröva en alliansregering. Om det inte löser sig, då blir det ju lite hela havet stormar i riksdagen. Ja, det blir problematiskt när liksom, alliansen i hela det här valåret har misslyckats med att presentera en gemensam invandringspolitik. Just C och L verkar verkligen närma sig Socialdemokraterna mer. Medan Moderaterna är i någon slags lustig situation där man flörtar lite med SD-tankar men visar mer vilja att samarbeta med Socialdemokraterna. Och Socialdemokraterna vill importera ett nytt Malmö på nästa 4 år. Invandringsprognoserna ser inte bra ut. Vi snackar 100,000-tals nya asylsökare de kommande 4 åren. Jag tror hoppet du gör är att du säger vill. Jag är osäker på om de vill det. De sitter i ett jävligt knivigt läge. I och med, och det ser man ju redan nu med att det har bara totalkollapsat samarbetet med MP. Alltså, ta Löfven exempelvis när det gäller den här gymnasieamnestin. Kommer du ihåg när de sittstrejkade? Då var han ju astydlig. Nej, det blir ingen amnesti. Men sen är det ju alldeles uppenbart att MP har ju liksom kört ultimatum till honom. Och han vill inte att regeringen kollapsar precis innan valet. Så han ser ut som ett fån. Och sen har han ju uppenbart gått med på den här urbota dumma amnestin. Och det här vet jag ju också från när vi har förhandlat med S tidigare i migrationsfrågor. De är långt närmare Moderaterna i sin vad de egentligen vill göra än vad de säger både utåt eller kan få Miljöpartiet med på. Det är ju det vi har gjort upp, det är ju sagt till dem. Okej, men låt oss inte bli beroende av de här konstiga koalitionerna av de här vetopartierna som vi är beroende av. Låt oss, det vi har sagt, låt oss ha en parlamentarisk utredning där alla partier är med. Och fördelen med en sån är att om MP inte tycker om slutsatserna, då får de skjuta ut sig. Om C inte tycker om slutsatserna, då kan man skjuta ut sig. Och då kan du hitta, vad är den bredaste koalitionen för en rimlig migrationspolitik i Sverige? Och då kommer SD också finnas med på bordet och kunna påverka och tycka. Och håller de inte med alla punkter, då kan de skjuta ut sig på de punkterna. Håller de med vissa punkter, ja då kan de backa upp det. Men du kommer behöva bli tvungen att skapa majoritet för dina åsikter då. Och det tror jag är mycket, mycket smartare sätt att jobba än att regeringen ska sitta i med pyttepartier och sen liksom... Ska de dygdsignalera gentemot sina väljare och hålla den här frågan gisslan egentligen? Och för den situationen, den har både högerblocket och vänsterblocket, men också Sverigedemokraterna. För att ta till exempel SD när det kommer till anhöriginvandringen. Alltså jag har ju tjatat om anhöriginvandringen jättelänge nu. Alltså redan på Reinfeldts tid så blev jag ju kallad husblatte för att jag tjatade om anhöriginvandringen, för det är en av de mest segregationsskapande migrationsformerna som finns och den allra största. Med anhöriginvandring så är KD för, Centern är för, Liberalerna är för, Miljöpartiet är för, Vänsterpartiet är för, S vet vi inte helt och hållet. De har ju varit så jävla dunkla i vad de egentligen tycker i migrationsfrågorna. Så där har du ju liksom, låt oss säga att man vill skapa en högerkoalition med SD Moderaterna. Där har vi fortfarande problemet att det räcker inte. Det räcker inte för en majoritet för att KD är emot. De vill ha anhöriginvandring. Och det är här som jag tycker en parlamentarisk utredning vore bättre, för då kan man kohandla lite, man kan liksom få folk med på vissa grejer, allas röster kan bli hörda.
Och sen kommer det ju vara de stora blocken som kommer att avgöra. Jag tror det läskiga här är att vi såg hur mycket inflytande ett litet parti kan ha med tanke på att Miljöpartiet med bara 10% av rösterna lyckades mobba Socialdemokraterna till att ge asyl till 9000 vuxna afghaner utan asylskäl. Det är väldigt läskigt. Så då tänker man, vad är relationen med Centerpartiet och Moderaterna liksom? Hur kommer det utspela sig? Jag kan berätta lite så här, hur det såg ut tidigare. Nämligen, om du hade de andra allianspartierna med dig, eller splittrade, då kunde Moderaterna få igenom sin vilja i stor utsträckning. De gånger det tog stopp var då det var Moderaterna mot alla tre. Moderaterna har haft det här kravet på försörjningsskyldighet vid anhöriginvandring. Att det i alla fall ska kunna inte vara på socialbidrag när du väljer att ta hit din nya fru. Det har vi haft på våra agenda sedan 2005. Och när vi försökte få igenom det i regering så sköts den ju av. Den sköts i tu med så många hål. Den gällde liksom inget. Den gällde inte svenska medborgare. Det gällde inte de som hade fått asyl. Det gällde inte de med permanent uppehållstillstånd. Alltså de enda det gällde, det var EU-medborgare som hade flyttat till Sverige, som ville hade gift sig med någon utanför Europa. Fattar du vad liten grupp vi pratar om? Ja, det är ingenting. Hur många polacker kommer hit och vill gifta sig med en thailändare? Jesus, jag är till och med för det. Jag är till och med för den liksom lagstiftningen. Lagstiftningen var skitbra. Och sen var det så här, undantag. Liksom hur många undantag som helst. Och här blev, det var ju problemet för KD var emot, Centern var emot, Liberalerna var emot. Men på många områden har vi sett en förflyttning. Typ, Liberalerna är nu för tillfälliga uppehållstillstånd. Jättebra. KD för tillfälliga uppehållstillstånd. Centern vill ha permanenta uppehållstillstånd. Det kommer de inte få igenom. De andra två partierna håller inte med. Förstår du? Jag är också ganska nervös nämligen i när det kommer till hur stort inflytande kommer C få. Jag tror vad alliansen har för problem är samma sak som vi anklagade de rödgröna för förut. Nämligen man köper grisen i säcken. Men problemet är, tror jag, i riksdagen är att det gäller alla just nu. Om du röstar på SD, de kommer behöva samarbeta och kompromissa med någon. Även i ett om alla slutar leka dagis. Och inte mer än Moderaterna också. Fler. Vad får vi då? Det kan man inte på förhand veta. Det som är Moderaternas problem är att om jag röstar på SD, då vet jag att de kommer göra allt sitt yttersta för att få en stram migrationspolitik. Problemet för Moderaterna är att även om vi lägger om vår politik kommer folk bara, men kan jag lita på er? Det är precis det som är mitt problem. Jag känner inte att Moderaterna har gjort det de... Alltså Moderaterna är störst av alla allianspartier, men det känns inte som att de har varit hårda med att förhandla och verkligen argumentera för att jo, men det här är rätt linje. Den skärpta linjen, SD-linjen, är rätt linje i det här. Ni, KD och Centerpartiet borde skärpa er och fatta vad högervärderingar betyder. Jag har inte sett det ifrån Moderaterna. Det är där min brist på tillit kommer. Men bristen från tilliten kommer ju delvis också från att vi gjorde upp med MP i migrationsfrågor och regeringen Reinfeldts väldigt dykt signalerande hållning i migrationsfrågor och så vidare. Där kommer ni också. Och det var det jag sa när 2014 tror jag det var. Det jag sa, det här är inte ett 4-årsprojekt för Moderaterna att rädda, att kunna skramla ihop lite förtroende i den här frågan. Det här är ett 8-12-årsprojekt. Och det man har märkt också, i och med att tonläget har blivit ganska polariserat, handlar det inte heller om att säga att man vill genomföra saker. Du måste visa. Du måste visa att du vill göra det. Jag håller med. Jag håller med helt. Och frågan är väl, har folk råd att vänta 10 år på att Moderaterna skärper sig? Det handlar inte om att Moderaterna skärper, det handlar om att snarare tills folk litar på att Moderaterna skärpt sig. För du hade ju en sån fråga nämligen i din video, nämligen på vilket sätt har Moderaterna skärpt sig? För det är ju ungefär samma vallöften som det fanns för 10 år sedan. Det var precis min fråga som jag ville ta upp härnäst. Liksom, du presenterar dig själv som arkitekten för en ny... En av. För assimilerad och ödmjuk. du säger att du har haft inflytande i en ny migrationspolitik, men
Men för mig så låter det som precis samma vallöften som Moderaterna hade för 10 år sedan. Man sa att man skulle liksom skärpa invandringen, ha ett svenskt kontrakt. Sen ingick man i en regering med Miljöpartiet och gav illegala invandrare SOS. Det är en ganska stor skillnad där. Några corrections där. Vi gick inte i regeringen med överenskommelse. Och det var inte att de ska få SOS, utan det var sjukvård. Ja, det var tandvård och sjukvård. Tandvård och sjukvård. Och jag som laglig, jag som laglig invandrare betalar mer för att gå till tandläkaren än illegala invandrare. Absolut. Och det är tack vare er. Så jag kommer ihåg när den nyheten släpptes i riksdagsgruppen. Vi hade ju inte fått veta det här innan. Och det blev bara helt tyst. Sen så började folk bara... Fast sysslar ni med? Det finns ju... Om jag får bara inflika lite här. Förlåt, men det är fascinerande för mig. Ni ballade ur. Mm. För att jag vet att det finns många vettiga moderater. Men det här är ju lite min poäng. Alltså, ni ballade ur, men toppskiktet i partiet genomförde det här. Mm. Vad säger det om hur moderaterna fungerar liksom? Det är väl ett genomgående röd tråd genom alla riksdagspartier. Alltså, jag har sett såna anklagelser riktas mot sossar för den delen, men också sverigedemokrater, att det är väldigt toppstyrt exempelvis. Det är väl lite som är det svenska parlamentarismens dilemma, alltså där en personval är ens nytt i det här landet liksom. Tidigare var ju kravet också att du ska få 8%. Alltså det är helt bizarra mängder röster vi pratar om, särskilt för jag som kommer från Stockholms län. Det är alltså ingen som någonsin fått över 8% från Moderaterna som inte är partiledare. Nu har man ju sänkt den till 5, men det är fortfarande väldigt, väldigt många röster vi pratar om. Så jag menar, personvalet är väldigt svagt och partierna är väldigt starka i Sverige. Är det inte så att även om du får, skulle säga, 90 000 personröster, så betyder inte det att du automatiskt blir nästa partiledare? Absolut inte. Men det handlar om snarare vilket inflytande man kan ha. Vilket tyngd ens ord har. Och också, det är en väldigt tydlig signal, nämligen av de moderata väljarna. Hur många är det som vill gå min väg? Och hur många är det som vill gå de här som... Jag förstår vad du menar, men när toppskiktet känner sig så övermäktiga att man ignorerar 61% av sina väljare, då vet jag inte om du ligger så bra till. Ja, 61%, men då vet man att man kan förlora 41% också. Det är väl det som är den stora rädslan. Man är rädd för den blödning exempelvis som skedde under Anna Kinberg Batras tid, när man var lite överdrivet otydlig. 90 000 personkryss skulle betyda att jag skulle bli den mest kryssade moderaten någonsin i vår historia i ett riksdagsval. Vilket, så att säga, hade nog fått ganska stora konsekvenser. Men det är väl så att rent politiskt, lagstiftningsmässigt, så gör det inte dig till nästa partiledare, utan det skulle snarare vara någon slags leverage som du har när du vill förhandla med toppskiktet i Moderaterna, om jag förstått rätt. Ja, men också vid en eventuell kandidatur till vad som helst egentligen inom partiet, så är det ju ett starkt kvitto om att den här killen är prövad och populär. Men min ambition är ju inte att bli partiledare. Det är inget uppdrag jag vill ha. Jag vill göra policy och jag vill få Moderaterna att följa den policyn och politiken, och jag vill genomföra den politiken i hantverket i riksdagen. Men betyder det inte att personröster på dig blir röster på Moderaterna? Absolut betyder det. Jag står på Moderaternas riksdagslista på nummer 7. Jag står inte på någon annan riksdagslista. Utan det är en röst på mig, en röst på en person i Sverige är även ett röst på ett parti. Helt enkelt, folk måste hoppas på att toppskiktet i Moderaterna är villiga att ta emot dig. Det är väl förhoppningen för alla personkryss. Poängen jag vill framföra är väl att toppskiktet i Moderaterna är samma PK-nötter som satt under Reinfeldts tid. Okej. Okay. Och då blir det konstigt för mig, alltså... Om man nu inte känner förtroende för, alltså om man nu är villig att ignorera 61% av sina väljare, varför skulle du ha särställning? Det handlar inte om särställning. Det handlar inte heller om att man ignorerar sina väljare. Det handlar om en komplex parlamentarisk situation där man måste se till att Centern och Liberalerna inte sticker iväg till Socialdemokraterna. Och då har de vissa röda linjer de har dragit, och
Det är väl där Moderaterna försöker balansera så gott det går. Okej, okay, och min personliga analys är att Moderaterna kommer svika ännu en gång. Din personliga analys är att du kan göra om partiet. Jag kan definitivt vara med och förändra partiet till det bättre. Men jag har ganska stort förtroende om att en regering med Moderaterna i sig är långt bättre än en regering utan Moderaterna i sig. Personligen ser jag ingen skillnad på Moderaterna och Miljöpartiet i det här laget. Men jag är ju en bitter sverigedemokrat, så vad kan jag säga? Jag har full förståelse för det. Du känner förtroende för Ulf Kristersson? Absolut. Du gör det. Du tror att han kommer minska invandringen? Jag tror vi kommer få en mer restriktiv migrationspolitik med honom. Men så här är det också. Känner jag plötsligt att... Nej, jag kämpar och sliter här, men det blir inte bättre. Jag gör ingen skillnad. Och det är samma business as usual. Då kommer jag alltså sluta med politiken. Det är ett ganska anmärkningsvärt uttalande, för jag känner ju som sagt att du hade platsat bättre i ett visst annat parti än Moderaterna i så fall. Du hade fått mer gehör för dina... Jag är moderat och jag har moderat politik, och särskilt liksom all annan politik än just den här frågan är kanske inte viktigare, men det kanske man brinner lite mer för egentligen. Men den här frågan har blivit så viktig att jag tycker att Moderaterna behöver göra vissa förändringar. Men om jag får erbjuda en analys här. Jag anar att du inte kommer gilla det här, men första ordet som kommer till mitt sinne är en sorts identitetspolitik. Du definierar inte som höger eller borgare, utan främst moderat. Nej, jag definierar mig som höger ideologisk. Moderat. Det, så finns det bättre alternativ för dig som höger än moderat. Jag känner Då, om det är så, låt oss säga någon gång i framtiden att jag känner att nej, men den politiken jag vill ha representeras inte av Moderaterna. Idag känner jag att den gör det. Men känner jag någon gång i framtiden att att jag inte känner att jag får genomslag för mina idéer, då kommer jag lägga av och göra något roligare. Och sen så kanske när jag har lagt av där och gjort något roligare och jag känner inte att Moderaterna representerar min politik, låt oss, eller mina övertygelser, eller så att mina övertygelser ändras. Det sker ju jätteofta att människors övertygelser ändras. Ja, men då kan jag tänka mig rösta på ett annat parti någon dag. Men det vore jättekonstigt idag när jag tittar på Moderaternas partiprogram och vad vi går till val på, att jag håller med om det här. Att jag ska utgå ifrån att nej, men det här tänker inte vi vara med och genomföra. Och jag känner fortfarande att jag har en funktion att fylla i Moderaterna, i att förändra Moderaterna och hamna på rätt köl. Ja, då kommer jag nog vara kvar. Men nästa mandatperiod till och med, om jag känner att jag bara står och trampar vatten och är bara en bänkvärmare som inte får genomslag för mina idéer, ja, men then I'm out of here. Jag tänker inte stå i vägen liksom. Men är inte det en form av identitetspolitik? Nej, det är det inte. Är jag tror du har en... för din, alltså, jag känner att du hade fått mycket bättre genomslag och mycket mer gehör för dina idéer i Medborgerlig Samling. De tar även personröster på större allvar. Och de verkar ligga där. Men jag håller inte med dem. Jag håller inte med dem. Jag tycker de är amatörmässiga. Jag fattar inte vad deras unique selling point är. Du gör inte det. Men alltså, inte. De är ju emot karriärspolitiker, postmodernismen i svenska systemet. Okej, okay, de är emot mig. Jag är karriärspolitiker. Du är karriärspolitiker. Det är inget bra citat, Hanif. Ja, men det är inget bra citat. Ja, men det behöver inte vara ett bra citat, men sure, jag jobbar och programmerar vid sidan av och det är det jag egentligen vill syssla med. Jag har ett annat yrke och jag har ett stående jobberbjudande alltid att börja jobba på ett företag där. Men jag har suttit 2 mandatperioder i riksdagen, jag ska gå in på mitt tredje. Med Medborgerlig samlingsdefinition så är det jag ju en person de inte vill ha, för jag är en jävla karriärspolitiker då. Men ser du inte problemet med att vara en karriär? Alltså du sa det här i BBC, jag tog med det här i min video, du sa i BBC att du är fullt medveten om att Moderaterna hade gjort sig av med dig ifall du inte vore så populär på sociala medier. Nej, jag är fullt säker på att Moderaterna hade gjort sig av med mig om jag inte vore så populär. Men känns det inte då som att du används som en nyttig idiot för dem? En slags marknadsföringskampanj? Tvärtom. Det är ju tvärtom. Om det vore så att jag var impopulär, men de använde mig i alla fall för att det var bra marknadsföring, ja, då vore jag en nyttig idiot. Men nu är det faktiskt så att jag är ett levande bevis på att det finns en höger i Sverige
som vill ha en viss typ av högerpolitik. Att en person som mig, som då figurerar i medier i mindre smickrande liksom omständigheter hela tiden, men fortfarande kandiderar om och får stöd och moderater väljer om mig, är ju snarare tvärtom till en nyttig idiot. Jag är inte säker på att jag följer med på resonemanget där. För faktum att du är populär är precis vad som gör dig attraktiv. Och du har ju sagt själv i en intervju med Aftonbladet att du vill locka tillbaks väljare från SD med din hårdare... Absolut! Precis, med din hårdare ton. Men samtidigt, jag menar... Den artikel som jag läste som var väldigt intressant på nyheter idag, att moderaten Mira Aksoy lämnade nyss M för SD. Och hon säger att moderaterna försöker lura sina väljare. De vill att både konservativa och nyliberala ska rösta på dem. Och hon pratade med Ulf Kristersson och han ser socialdemokrati som konservatism. Fast nej, det där är ju ett citat från en tv-grej. Hon hade inte pratat med Ulf Kristersson. Det var ju citat då de frågade, ja men är du konservativ? Och då sa han att, men konservatism kan ha olika saker. Alltså socialdemokrati kan vara konservatism också, sa han. Vilket det kan vara. Alltså, du kan vara systemkonservativ. Om du vill behålla fackets makt som den alltid har varit. Om du vill behålla den svenska... Liksom, det är ju inte värdekonservatism, det är det inte. Men det är systemkonservatism. Så jag tror det är hans poäng var att du måste ju definiera vilken form av konservatism du menar när du säger konservativ. Konservativ är ju någon som vill bevara. Vi har ju varit vrickade i det här landet i 60-70 år. Ja, men då är det inte så smart att bevara de avarterna som finns av svensk förvaltning. Jag trodde inte att du skulle försvara Kristersson i den här frågan. Det blir intressant för mig. Nej, men det handlar om att inte tolka någon så ohederligt som möjligt hela tiden. Alldeles oavsett om DN gör det eller om jag gör det. Det är samma så att säga. Det ska man ju inte göra, utan man ska ju tolka folk generöst. Okej, jag kan förstå det. Det är liksom steel man argument. Att man inte sjunger till det lägsta. Man tolkar sin motståndare på det bästa sättet möjligt. Och det är hedervärdigt i en politisk debatt. Men då vill jag undra, liksom, hur ser du på den svenska modellen och välfärdsstaten? För Ulf Kristersson har ju jämfört det med apartheid. Hur ser du på den svenska välfärdsstaten? Och när gjorde han det? Ja, det var i hans bok som han släppte ungefär samma ålder som Annie Lööf var ganska högt uppsatt i sitt parti. När hon var muffare. Alltså ja. På 90-talet där måste du vara. 80-talet måste du vara. Det Ulf Kristersson sa på 90-talet är inte särskilt annorlunda från det han säger idag. Nämligen mycket förser om öppenhet och internationellt samarbete som egentligen bara betyder att man tänker... Ha öppna gränser och alltså, du har inte direkt klättrat inom Moderaterna de senaste månaderna. Du blev utsparkad ur partistyrelsen och förbjöds från att använda Twitter. Jag respekterar din ambition, men jag tror inte att partiväsendet som helhet är med dig. Har du läst knapptryckarkompaniet av den före detta riksdagsledamoten? Ja, du men får läsa det... Ja. Och hon har mycket fel också, men hon har rätt i vissa poänger, men hon har väldigt mycket fel i andra poänger också. Men det är väl snarare att hon kom ut så här snett utifrån och inte helt förstod processerna i partiet heller. Men ja, låt mig dra en parallell så du förstår. När Jimmy Åkesson gick med i Sverigedemokraterna, då hade han inte så jättemycket inflytande. När man hade varit medlem i Sverigedemokraterna ganska länge hade han fortfarande inte så mycket inflytande. Tittade någon utifrån så var det fyra grabbar i Lund som bara satt och bittrade mot att Sverigedemokraterna var dumma i huvudet. Men efter ett tag, du behöver inte ens ta Jimmy Åkesson, du kan ta Björn Söder eller Jomshof eller någon av de här som har varit med från början. Okej, okay, jag förstår vart du är på väg. Du kunde ju mitt i deras karriär bara... Ni har ingen påverkan, så Sverigedemokraterna kommer vara precis som de har alltid varit. Och ni kommer vara samma jävla nazistgäng hela tiden och stå liksom hejla i Sölvesborg eller vad fan det är nu man kan anklaga dem för. Det har ju nu i efterhand visat sig hade varit en felaktig anklagelse. Yes, du har helt rätt i det. Men får jag rätta dig på en sak där? Det tog 15 år för Jimmy Åkesson att göra om Sverigedemokraterna. Han var medlem i 10 år, sen tog det flera år därefter att städa upp Sverigedemokraterna. Så min fråga är,
Och det är fortfarande inte klart. Har vi verkligen så mycket tid att vänta på dig? Nej, men det handlar ju inte om att vänta på mig. Det handlar om att göra det som är rätt vid ett givet tillfälle. Jag håller med, absolut. Men du vill göra rätt, men partiskiktet i Moderaterna vill inte göra det. Det är det som är skillnaden. Jag upplever att de vill göra rätt. Det är där vi skiljer oss från. Ja, men vi, där skiljer vi oss. Som går ut med alla sina PK-uttalanden, vägrar samarbeta med sig, vägrar erkänna att sexbrottens ökning är på grund av invandring. Då känns det inte som att han är förankrad med folket. Det känns som att han är förankrad med den PK-eliten som satt med Reinfeldt, och toppskiktet kring Moderaterna är Reinfeldt ja-sägarna. Ja, men då kan man ju anklaga dem som satt med Mikael Jansson och satt i samma styre som honom, att det var, ja men sure, de var med när SD gjordes om, men de var ju samma ja-sägare runt Mikael Jansson i SD, och SD behöll ju Mikael Jansson till och med som riksdagsledamot när de kom in i riksdagen. Alltså, det här är ju. Så att du inte känner förtroende, det har jag full förståelse för. Att andra inte känner förtroende, det har jag full förståelse för. Men det betyder inte varken att jag har fel i sak eller att jag inte påverkar partiet eller att på något sätt att mitt politiska engagemang är av ondo. Jag har förtroende för dig som person. Jag tror inte ditt politiska engagemang är av ondo. Jag tror verkligen att du tror på att det går att reformera Moderaterna. Jag tror att du har goda avsikter. Men jag tror också att du förblindas av vissa mekanismer i partiorganet. Jag tror att eftersom du har. Också att vi inte håller med varandra i vissa frågor. Alltså, grejen är att om du har varit engagerad i Moderaterna så länge som du har gjort, så finns det mycket att bryta med. Det blir ett socialt spel och. Om man säger så här, nej. Det blir knepigt för mig. Försök inte psykologisera mitt engagemang i Moderaterna. Det handlar inte om att jag känner att det är jobbigt att göra upp med mina kompisar kvar i Moderaterna. Jag kommer kvar mina kompisar även om jag lämnar politiken. Från mig som utomstående så ser det inte ut som att det är en större skillnad för 10 år sedan. Det kvarstår till att bevisas. Nej, men jag vill tipsa om. Om du läser, jag kan skicka det PDF-dokumentet till dig, så kan du få recensera det någon annan gång. Om jag skickar det vad som togs på vår partistämma för migrationspolitik, så kommer du märka att det är markanta skillnader jämfört med 10 år sedan. Och för 4 år sedan är det inte bara att snacka om det. Det är som ett helt annat parti när det kommer till 4 år sedan. Men det är alltså, jag kan väl tycka att ni hade ännu tuffare löften för 10 år sedan. Det har inte blivit. Än idag? Absolut, det har inte blivit mycket av det på de senaste 8 åren då ni sagt ändå i någon slags regeringsställning. Ja, alltså, ja, men vi satt ju i regeringsställning, så här var det. Och när vi gick till val 06, då var ju fokus väldigt mycket på A-kassa och försäkringskassa och sådana, om vi ska kalla det, svenska bidragssystem. Arbeitmachtfrei, om jag har rätt. Den där är, det är inte Moderaterna som har gjort den där grejen. Det där är en, det är en så här, det är inte Moderaterna som producerar. Jag kommer ihåg, den cirkulerade. Det började med Socialdemokraterna och Moderaterna förde vidare traditionen med sin, vilken del av dig går att använda politik? Va? Reinfeldts mantra, vilken del av dig går att använda, inkorporerades i Försäkringskassan och då resonerar man att. Delvis. Man stramade, alltså kolla, det fanns en tid, alltså 10% av svenska folket var förtidspensionerade och sjukskrivet. Det var ju uppenbart inte normalt. 10% av svenska folket är ju inte bara permanent arbetsnedsatta. Det kanske må stämma, men det blir lustigt när man tvingar cancersjuka att. Ja, det är klart att. Det gjordes massa fel liksom. Vilket system är 100% perfekt? Till och med våra domstolar gör ju fel när de dömer folk till mord trots att de inte gjort det och så vidare. Det finns massor av såklart, men det blir lite lustigt alla system när man liksom. Men det är värre åt andra hållet när man slappar till det så himla mycket. Som 2006 var det alltså en kille som blev räknad som arbetsnedsatt av Försäkringskassan och Arbetsförmedlingen för han var hårdrockare och han var tvungen att gå på konserter. Vi får komma ihåg att det var så då också. Och man styrde upp det, men det man inte styrde upp var när
bidragen som gällde invandrare främst. Det var socialbidragen man inte styrde upp. Man styrde inte upp systemet när det kom. Man tillsatte etableringsreformen, men den tog för lång tid och den byggde på slutsatser man hade dragit av den bosniska migrationen och den migration som fanns på 80-talet. Inte att det kom hit väldigt lågutbildade nu för tiden. Jag håller med dig, den är pervers. Så man löste ju de svenska bidragssystemen. Då pushade man ut folk i arbete. Man löste inte de invandrartunga bidragssystemen. Och 09 började man tänka på det här. Men sen, det här var problemet. 09 och så går vi in i 2010. Vad händer då? Jo, med SD kommer in. Alla får moralpanik. Och alla börjar dygdighetssignalera. Och så bara släpper man det här. Och det här är den kritiken jag har haft mot borgerligheten, nämligen sluta dygdsignalera, genomför det ni hade tänkt göra om de liksom, i alla fall, var inte rädda för media. Och här blir liksom, jag blir ju tvingad att moderera mig själv för att mitt parti blir oroliga för mediedrev. Jag tycker inte om att backa, men jag blir tvingad till det ibland liksom. Särskilt om man hittar en leverage på mig. Ta till exempel med den här ryssskiten som DN hittade på. Så jag gjorde misstaget där att jag inte var helt öppen med mitt parti om vem jag hade fått de här dokumenten från. Jag sa så här, ja, men jag hittade i flöde. Och då låg jag i minus, för jag hade ljugit. Då hamnade jag i en total reträtt situation. Och det är det. Jag håller inte med dig. Jag tycker inte att du gjorde någonting fel när det kom till ryskgrejen. Du gjorde ett litet misstag. Du hade kanske en missuppfattning i information. Men det du gjorde var inte så pass illa att det förtjänade det hatdrivet mot från Dagens Nyheter. Och det var absolut inte värt att utesluta dig från partistyrelsen och att diskvalificera dig från att använda Twitter i flera månader på grund av den lilla skitsaken. Vilket jag före min andra fråga jag hade. Om ditt motto är att man ska ha rätt i sak och aldrig backa, varför har du gjort det ett flertal gånger? Därför jag har hamnat i en situation där jag haft fel i något. Förstår du? Däremot, när senaste jävla drevet, då vägrade jag ju backa. Och det gjorde jag ju inte. Däremot så liksom, de krävde, jag kunde ju antingen sagt så här: fuck you partiet. Jag vet att ni tycker det här är jobbigt, men fuck you. Jag tänker inte göra någonting för er. Men istället så nådde jag en ganska bra dialog med dem i att de skulle gå ut och säga att det är uppenbart att det var satir från Hanif Balis sida. Och jag skulle ta bort min retweet på en av de här memesen som Mjölbypartiet hade gjort. Det var en sån här kompromiss vi fick göra. Men när det kommer till bilden, de anklagade mig för att stå och posera med vapen och hota DN och vilja skjuta barn och allt det där de fucking hittade på. Den vägrade jag ta ner. Jag vägrade be om ursäkt. Jag vägrade göra allt det där. För jag hade inte gjort fel där. Nej. Du bad om ursäkt. Jag bad inte om ursäkt. Och du tog bort. Vem bad jag om ursäkt? Nej, vem bad jag om ursäkt till? Du bad om ursäkt för. Var bad jag om ursäkt? Var bad jag om ursäkt? Jag har en rubrik. Ja, läs vad de bygger på att jag har byggt min ursäkt på. Du gick med på att radera satirbilden. Presssekreteraren för Moderaterna var nöjd. Och du gick även med på att radera en annan bild som var en skolskjuten association. Nej, den tog jag inte bort. Okay. Den är uppe, om du går ut på Twitter nu så är den uppe. Så Aftonbladet har fel? Det är klart de har fel, de ljuger ju hela tiden. Det står ju i Aftonbladet att jag har mordhotat DN. Du har inte mordhotat DN. Men det räcker för de här människorna att skriva det och använda det i titlar och ljuga. Det är så makalöst hur slappt man får behandla sanningen av människor som kallar sig journalister. Så det stämmer inte att du har raderat Call of Duty-bilden? Call of Duty-bilden tog jag bort från min Instagram. Den stämmer. Precis. Det var ju det var kompromissen. Fast den som var skolskjutningsbilden som de påstod. Där jag besökte en skytteklubb och var med liksom ordförande för svensk sportskytte. Den bilden ligger uppe. Och det var ju den som startade drevet. Det var ju den Björklund gick ut och kritiserade. Det var den de skrev massa artiklar kring. Och den vägrade jag att ta bort. Du bad om ursäkt för associationerna den kan väcka. Nej, det gjorde jag inte. Jag har en tweet
där du ber om ursäkt för... Nej, jag ber inte om ursäkt. Det jag säger är, nej, den associationen finns inte och det är inte min mening att skapa den heller. Jag tycker det är tråkigt att människor gör den associationen. Det är inte en ursäkt. Det är att be om och inte göra den associationen. Jag har inte gjort något fel där. Jag har starkt för mig att du bad om ursäkt för att ha den bilden. Jag bad om ursäkt för associationerna bilden kan väcka. Och du raderade Call of Duty-bilden. Ja, jo, den tog jag bort. Det var ju kompromissen med partiet. Att jag kan ta bort den delningen om de går ut och säger att det, att det var uppenbart satir från Hanifs sida. Men Hanif, jag känner inte att de tog ställning för det. Jag känner att de bad mer om ursäkt än att försvara det. Gjorde de det? Bad de om ursäkt? Partisekreteraren tyckte att det var bra att du raderade bilden. Jag känner bara att det finns inget starkt försvar för satir här. Och satir är en grundläggande del i yttrandefriheten. Du såg min video om dig. Den var full av satir. Du skulle inte vilja förbjuda mig, eller hur? Nej. Men det verkar som att ditt parti skulle vilja det. Nej. Du tror inte det? För det är konstigt att Moderaterna av alla partier kallar YouTube till riksdagen för ett förhör om att förbjuda det var helt sjukt. Hatiskt innehåll. Och alltså, jag tekniskt sett kommer ju att omfattas av den attityden. Tror du det? Absolut, för jag kollar på hur Expressen gjorde. De började med att prata om moralpanik kring Hitler-tal. Sen gick de vidare till Fria Tiders YouTube-film med Trump. Det var inget pressmöte, inget konstigt. Sen gick de vidare till att prata om hur en skolmördare och en skolmassaker hänger ihop med att personen lyssnade på YouTube-predikanter som mig. Och då tänker jag att hatiskt innehåll kan definieras väldigt brett. Moderaterna kallar YouTube till exempel för... Jag känner mig inte trygg med Moderaterna i maktställning. Ja, men det är det jag säger. Folk har inte förtroende, särskilt de liksom, som tillhörde Sverige, som har gått Sverigedemokraterna. En stor orsak till det är att man känner inte förtroende för att Moderaterna kommer genomföra vissa saker som Moderaterna påstår sig vilja genomföra. Det handlar om förtroende. Känner du att Moderaterna förtjänar det här förtroendet? Alltså, det handlar om... fast det tycker jag, det ska vara upp till var och en att bedöma. Förtroende är ingenting som man har rätt till. Utan det är någonting man tjänar ihop. Då får man ju antingen visa det, eller så får man liksom vara tillräckligt tydlig så folk tror på det, eller ha en personlig egen trovärdighet. Men jag tycker den här idén som du framförde exempelvis, att ja, men Hanif, du backar så ofta och du är liksom så här, ja, du är lite av en fegis och ditt parti hatar dig och samtidigt utnyttjar dig och du gör ingen skillnad egentligen. Den är gravt förenklad. Det är väl det som är poängen i det hela. Det finns ju också de som bara, jag skiter i om han har gjort rätt eller fel. Han är en nagel i ögat och det förstör vår liksom valrörelse här. Men då ställde faktiskt partiet upp för mig och bara, nej, vi tänker inte peta honom för det. Jag känner inte att partiet ställde upp för dig. Jag känner att de gick inte med på att peta dig. Det gjorde de inte. Och när media ställde ju sådana här frågor också, för när media kommer och säger, har du förtroende för honom? Vad de egentligen säger är, bara fimpa honom så slutar vi. Det är ju det de säger egentligen. Partiet sa ju så här, det är inte ens vad vi diskuterar här. Där vi skiljer oss åt, Moderaterna och jag, är ju särskilt i metodik. Det är inte så himla mycket åsikter. Tidigare var det väldigt stora åsiktsskillnader mellan mig och Moderaterna. Det är det inte längre. Nu är det stora skillnader i metodik. Och där finns det delvis en generationsklyfta, nämligen att de fattar inte vad Call of Duty är, eller för den delen fattar inte vad memes är, och fattar inte hur opinionsbildning sker digitalt nu för tiden i stor utsträckning, eller vill använda sig av mer traditionella metoder. Där finns det en liten skillnad mellan oss nu för tiden. Men jag menar, åsiktsmässigt har jag nog aldrig varit närmare mitt parti än idag. Okej, du förklarar det fint, men så som jag ser det, så ditt parti vågar inte stå upp för dig. De är inte redo att peta dig, men Ulf Kristersson fjäskar ju för journalister, de fjäskar för medier, de pratar. Titta Kent Ekeroth.
Så vad gjorde han för fel att han blev petad? Ja, han hamnade i misshandelsbråk. Han blev ju friad. Ja. Jag vet inte, Kent Ekeroth har varit ganska rabiat, ganska kontroversiell, ganska länge. Jag håller faktiskt inte med om att han borde bli petad. Jag tycker han var jätteduktig i riksdagen. Ja, men du ser, så för en moderat som inte är van vid min typ så framstår jag ju också rabiat. Jag framstår ju också irriterande. Men det är ju problemet, så som jag ser att Moderaterna hänger inte med folket. Alltså folket älskar men, dig. Men det finns ganska många som hatar mig också. Och man är väl ganska ovan vid såna polariserande figurer, tror jag, inom Moderaterna. Jag, som är ett jag långt mer... Fis förnäma människor hatar dig. Vanligt folk älskar dig. Du är väldigt skön, du är en frisk fläkt i den politiska debatten, men sättet Moderaterna agerade på med hatdrevet från DN var inte ett sätt av självförtroende, det var ett sätt av att undvika vidare hatdrev. Man var väldigt nervös. Man liksom, man stod upp för dig på ett sätt, men man ställde sig på journalisternas sida när man säger att satir är så hemskt, satir är så dåligt. Man ska inte ha en sån ton på sociala medier. Det var det Ulf Kristersson sa. Men jag tror att både du och jag håller med om att man ska kunna ha en hårdare ton på sociala medier. För saker ska handla om sakfrågan, inte fina ordval. Jag är ju en sån här, och jag tror... Du har märkt det också, att när du har pratat med mig så har jag bemött dig ganska sakligt. Även de interaktioner vi har haft på Twitter och sånt. Men om du hade gått på mig på det sättet vänsterpersoner har gått på mig, då hade jag inte hållit god ton mot dig. Jag känner att jag har varit värre mot dig än vad vänsterpersoner har. Ja, det har du till och med. Men du har, när du skrev till mig så gjorde du det faktiskt väldigt snällt. När vi bokade upp det här. Och det får ju mig att moderera mig. Medan när vänsterpersoner har gått på mig så har de ju varit riktigt jävla as offentligt. Och då känner jag känner inte att jag har någon skyldighet att vara... Hålla god ton mot den som bara vill slå på mig för att slå på mig. Det har du absolut inte. Du har ingen liksom. Anledning att vara snäll mot vänsterkrigare, godhetskrigare och Dagens Nyheter. Och därför stör det mig så ofantligt mycket att din partiledare känner nödvändigheten att vara så pass snäll. Ja, men, och jag tror här finns det en stor generationsklyfta, tror jag, i stor utsträckning mellan sättet jag jobbar. Alltså... Ta till exempel så när Anna Kinberg Batra gick till skolor så frågade de henne om hon kände mig. Förstår du? Så jag tror det är en generationsfråga. Liksom vi som är uppvuxna med gamekultur och nätet och så vidare. Hur man delvis uttrycker sig, vad memes är. Att en Call of Duty-poster inte är ett mordhot och mot att vilja nazistmörda alla journalister. Alla de här sakerna är liksom självklara för oss. Medan den inte är lika självklar för särskilt äldre. Alltså går jag ut på gatan nu. Ungdomar fattar inte ens varför det här är drev. De som är typ min ålder tycker att media är helt... De blir snarare arga på media. Men träffar jag en 60-årig tant så tror hon att jag vill att nazistmörda DN och uppmana till skolskjutningar. Du har en poäng där, men samtidigt, jag tänker på George Orwell, jag tänker på Voltaire, jag tänker på deras verk. Satir har ju varit ett inslag i den politiska debatten väldigt länge. Det är inte svårt att förstå vad någons avsikter verkligen är ifall man bara vill prata med dem. Och det verkar för mig som att Ulf Kristersson inte ens vill prata med dig innan han fördömer dina handlingar i medier. Ja, men fast media gjorde ju så här gjorde de det. De plockade Ulf Kristersson när han kom ut ur en flight. Han har inte sett bilden. Och sen säger de till honom, han uppenbarligen står och poserar med vapen i en skola. Och sen ber honom kommentera det. Så jag förstår att han blev lite caught off guard där. Och sen mitt i en jävla valrörelse, jag kan bara tänka mig, han vet inte att det är satir, han vet inte vad det är ens för bild och så vidare. Alltså, det här är ju sådana här saker man måste börja se igenom media
på. Det måste man också som läsare, för de kommer vinklare för att skapa maximal konflikt. Både mellan mig, för du har ju fått den här konflikten återberättad genom media, eller hur? Alltså, jag har blivit beskylld för en skolmassaker, så jag förstår hur media funkar. Det som gör mig oroad är att han är mer benägen att lyssna på media än att prata med dig. Men han hade inte hunnit prata med mig där. Han borde ha avfärdat dem på ett mer professionellt sätt snarare än att, alltså, hans insikt är att ta deras sida. Det tyder inte på en god karaktär, tycker jag. Ja, jag tycker Ulf har en ganska god karaktär. Jag önskar att vi som parti ibland tog större konflikter mot media. Absolut, jag har, det med. För jag tror det också, vad det signalerar är att alla vet ju också att en stor del av den här migrationsmasshysterin vi fick var ju mediedriven. Jag tror väldigt många väljare tittar på oss och säger, okej, ni säger att ni inte ska hamna där igen. Vad händer om media vill driva det? Vågar ni stå upp mot dem? Och det här blir signaler. Så om en väljare ser att så här, men det är uppenbart fucking bullshit, det är det en driver. Och om de inte känner då att Moderaterna säger, nej men det här är uppenbart fucking bullshit, Då tar man det som en signal om att men ni kanske fortfarande är skotträdda från media. Det blir lite där grejen liksom, när jag läser en intervju med Tobias Billström och han berättar att Moderaterna 2009 vågade inte minska invandringen för att man var rädd för mediedrev. Och jag ser det mönstret än idag. Du frågade innan om varför min video om dig var så splittrad. Den är inte splittrad, för mönstret kvarstår. 2009 var man rädd för att minska invandringen på grund av media. Idag så anmäler man dig till Säpo på grund av fake news. Man anmälde inte mig till Säpo. Vad gjorde man då? Det var inte det. Det var att vi informerade Säpo om det här och Säpo sa, men det är lugnt. Han är inte på, det är liksom, det handlar inte om utländsk påverkan. Det är ganska lustigt att man ens måste prata med Säpo. Nej, fast vi pratar med Säpo om allting som rör utländsk. Alltså, jag pratar med Säpo när folk skriver till mig på Messenger, liksom, måste jag, och så fort det finns någon sådan misstanke. Det kan vara att man går på en toalett, pissar, då kommer fram någon snubbe och börjar fråga om ens uppdrag. Och det har hänt alltså att utländsk makt försökt rekrytera folk så. Och du har en skyldighet att rapportera in det. Och i och med också att jag inte var öppen med mitt parti om var jag hade fått det. De visste ju inte var jag hade fått det ifrån. Och jag bara, jag har bara sett det i flöde. De bara, men då kan det ju vara. Låt oss informera Säpo och se vad det blir. Så det berodde ju lite till mitt fel också. Men jag blev aldrig anmäld till Säpo. Det var aldrig så att mitt parti misstänkte att jag liksom gick Putins ärenden. Liksom. När jag satte mig ner med dem och sen förklarade exakt allting som hade skett och hur det hade gått till. Då dog ju hela affären. Inte riktigt, för att du fick lämna partistyrelsen och lova att inte använda Twitter på ett tag. Så det blir en bestraffning där på grund av DN. Ja, det blir det. Och det är ganska, jag tycker inte du gjorde någonting fel där. Jag tycker inte du borde ha skrivit ett långt ursäktbrev. Jag tycker det var ett väldigt trivialt misstag som vilken människa som helst kan göra. Det var liksom, det var överdrivet. Det bevisade för mig hur mycket Moderaterna fortfarande lyssnar på journalister. Vilket för mig till min nästa fråga som jag vill ställa till dig. För mig verkar det som att du försöker få folk att tro att du skulle kunna utöva större inflytande över Moderaterna än vad media gör. Nej, det jag försöker övertyga är att jag försöker få Moderaterna att i alla fall våga. Jag tror inte jag är mäktigare än media, men ibland har jag lyckats vara det. Alltså, man var livrädd för till exempel tillfälliga uppehållstillstånd. Jag lyckades tillsammans med några andra i partiet övertyga Moderaternas partiledare att tillåta tillfälliga uppehållstillstånd. Problemet, trots att det fanns ett starkt mediedrev mot det. Jag menar, alternativet är alltså, okej, om jag inte finns som motvikt, då blir det ju inte mer balans. Problemet med det som jag ser är väl att
Det är inte en så tabu grej. Det är en självklarhet att vi ska ha tillfälliga uppehållstillstånd. SD har idag, förespråkat... det var inte det då. Ja, men SD har förespråkat det här ganska länge. Så frågan blir, menar att varför är Moderaterna mer attraktiva än SD i så fall? Och du menar att SD inte har varit tabu, eller? SD har absolut varit tabu, men de också... Ja, men det här handlar ju inte om... Det handlar inte om att ha rätt, det handlar om att få rätt. Okej, okay. Förklara gradskillnaden här. Ta nyliberaler. Okej, okay. Nyliberaler säger så här: ja, men staten är ond, A är lika med A, jag har rätt till min egendom och mitt liv, och jag borde få göra vad fan jag vill. Okej, okay. Du kan sitta hemma och tycka det och sen försöka skjuta folk som kommer in i din egendom och så vidare. Men du kommer inte slutända, du kommer inte få den rätten. Du kommer inte vinna den fighten. Det är därför nyliberaler är så jävla kassa på opinionsbilda oftast också. Och kassa på politik. Problemet med dem är att de använder sina principer också i metodik. De använder så här, ja men det rör bara mig. Och jag får inte till exempel... använda skattepengar för att opinionsbilda, medan alla andra gör det, då hamnar du ju i underläge. Till exempel om SD skulle bara, nej men skattepengar är dåligt och vi tänker inte ta emot ett partibidrag, ja men då skulle SD inte kunna liksom komma ut med sitt budskap. Så det här är ju, du ska inte blanda ihop din ideologi med din metodik. Det är klart att media var en extremt stark, men om jag inte hade funnits där, ja, då hade det inte varit lika bra. Det stämmer. Jag vill inte nedspela din roll här. Min poäng är snarare att vi har ett parti, Moderaterna, som ständigt tar hänsyn till media. Och sen har vi ett parti som heter Sverigedemokraterna som inte bryr sig om vad media säger. Som inte bryr sig om tabun. Som bara ligger före genom att enbart påpeka sanningen. Då blir det lite så här, varför ska vi imponeras av att Moderaterna gick med på det förslaget när det fanns ett annat parti som bara påpekade självklarheten? Det handlar inte om att du ska bli imponerad. Det handlar om att vi måste ha en bra politik för att det är objektivt bra för Sverige. Och SD har den politiken. Vänta, är poängen alltså, finns det någon form av aversion? Om någon skulle ta Moderaternas skattepolitik och bara, vi vill genomföra det. Då skulle jag inte bara, fan vad dåligt. Det är fler personer som vill genomföra det jag vill genomföra. Vad är mervärdet med det? Precis, är det för att man vill äga frågan? Är det det man är rädd för? Jag tror inte någon kommer... Jag tror det är mycket bättre att fler delar ens åsikt. Till exempel tillfällig uppehållstillstånd. Helt rätt att genomföra det. Och nu är det liksom... Och det är bra att det blev samsyn att så många partier ville genomföra det. Det handlar inte om att renovera Moderaterna. Det handlar om, och det här jobbet är redan gjort, nämligen när det kommer till politiken så känner jag att nej men där har vi redan kommit fram väldigt mycket. När det kommer till metodiken och också med vilka och hur vi ska göra det. Jo men där kanske det är kvar lite, men där känner jag också att det har rört sig extremt mycket framåt. Och det är för att jag kan se det inifrån och inte heller se det med så skeptiska ögon som du gör, för du har tidigare aversioner gentemot Moderaterna. För du ser som det har jag absolut, det har jag absolut. Så då kanske jag kan se det lite, ser jag det med andra perspektiv inifrån. Att försöka bibehålla någon form av regeringsalternativ gentemot Socialdemokraterna. För blir det så att Moderaterna blir ett litet parti och Sverigedemokraterna blir största parti till och med, men där Socialdemokraterna tillsammans med Miljöpartiet och Centerpartiet och Liberalerna är större än alla de alternativen, så kommer Sverige att göra en vänstergir kraftigt när det kommer till, som är redan vänster, men det kommer ske en ännu kraftigare vänstergir när det kommer till migrationspolitik och alla andra frågor. Tycker du inte det vore smart av folk att rösta på SD tills du har blivit partiledare, just för att få Moderaterna att fatta att de måste ändra hållning? Så ett exempel vi kan dra, jag tror till exempel om SD blir största parti, kan vara en av deras största nackdelar i att få till en förhandlingsposition nästa mandatperiod. Och jag kan förklara lite varför. Och det handlar om hur budgetvoteringar sker i riksdagen. Så vad som kommer ske efter valet är ju att Stefan Löfven kommer sänkas. För det har alla då allianspartier och Sverigedemokraterna sagt att de kommer göra. Och sen kommer man tillsätta en talman och förmodligen kommer alliansen försöka bygga regering. Men
vid första budgetvoteringen så kommer Sverigedemokraterna säga: förhandla med oss eller så sänker vi er budget. Vilket man gjorde mot Löfven exempelvis. Om Sverigedemokraterna är det största partiet så kommer det bli en sån här situation. Alliansen lägger fram sin budget. Flera andra partier lägger fram sin budget. Minst parti kommer förmodligen Miljöpartiet vara, om de är kvar i riksdagen. Så Miljöpartiet kommer ställas mot Vänsterpartiet. Vänsterpartiets budget kommer vinna den voteringen och gå vidare. Låt oss säga att Sverigedemokraterna inte är bara näst största parti eller tredje största parti. Men låt oss säga att de är näst största parti. Största. Vad händer då? Okej, vi kan utgå ifrån det exemplet. Vad som händer då är att Vänsterpartiets budget kommer ställas mot Socialdemokraternas budget. Sen kommer Socialdemokraternas budget gå vidare. Sen kommer Socialdemokraternas budget ställa sig mot Sverigedemokraternas budget. Vad händer då? Ja, så Sverigedemokraterna kommer förhoppningsvis rösta på sin egen budget, eller hur? Och då vinner Sverigedemokraternas budget. När den ställs mot alliansen så blir alliansens budget större än Sverigedemokraternas. Den enda gången Sverigedemokraterna kan använda sin leverage är om de är mindre än Socialdemokraterna. Vad som sker då är att Miljöpartiet ställs mot Vänsterpartiet. Vänsterpartiet går vidare. Vänsterpartiet ställs mot Sverigedemokraterna. Sverigedemokraterna går vidare. Sverigedemokraterna ställs mot Socialdemokraterna. Socialdemokraternas budget går vidare. Och då kan Sverigedemokraterna rösta på S-budget för att fälla alliansen. I grund och botten så kommer det leda till, om Sverigedemokraterna är det största partiet, så kommer de inte, antingen måste de inte rösta på sin egen budget och rösta på S-budget två gånger. Eller så kommer de, om de är största parti, kommer de förlora ett väldigt starkt förhandlingsmandat eller förhandlingsutpressningsmetod för att kunna förhandla. Så vad menar du att Moderaterna kan göra bättre än Sverigedemokraterna? Vi har en långt mycket bättre ekonomisk politik, vi har långt mycket bättre skattepolitik, vi har långt mycket bättre bidragspolitik, vi har långt mycket bättre förslag när det kommer till hur man minskar försörjningsstöd ute i kommunerna. Jag förstår det, men har ni bättre invandringspolitik, och i så fall, hur ska ni få igenom den utan samarbete med SD? Jag tror att vi har en större kapacitet att få igenom vår restriktiva migrationspolitik än vad Sverigedemokraterna kommer ha. Vi har en större förmåga att få andra partier. Vi har en lägre tröskel att få andra partier att samarbeta med oss. En bredare majoritet i Sveriges riksdag, en bredare grupp i Sveriges riksdag är redo att göra upp med oss. SDs idéer, vilket ni i helt klar grad har approprierat, är tabu. SDs idéer är tabu. Att stänga gränsen, att sikta på återvandring, det är tabu. Är det det? Är det inte SD som är tabu? Det är ju det hela din poäng, nämligen att folk kopierar SDs politik, men då försvinner tabuet. Ja, men det är väl problemet med min invändning är att man... För det hörde jag dig säga förut, ja, nämligen att du har rätt, alltså, man snor gärna SDs retorik. Men mitt problem är att jag tror att man saknar ryggraden att genomföra politiken. Okej, men om du tycker att det är bråttom, absolut. Ja, så är din lösning på problemet alltså att SD blir stora, Moderaterna blir små, och samtidigt som de är små så gör de upp med SD, men det kommer inte bli en majoritet, och då kommer vi istället få en vänstermajoritet eller en vänsterliberal majoritet i riksdagen i 4 år till. Och sen förhoppningsvis leder det till... Alltså frågan är väl, hur ska ni få igenom en invandringskritisk politik med hjälp av Centerpartiet och Liberalerna som närmar sig Socialdemokraterna? Att vi finns med i rummet och förhandlar kommer nog leda till att vi får en mer restriktiv politik än att vi inte är där. Det här med att vi går till val samma politik som för 10 år sedan, det stämmer inte i stor utsträckning. För när jag går igenom så här, sure, det var lite skarpare skrivningar och svensk kontrakt och sådana saker. Men alltså, tittar du på vår senaste partistämma, alltså vi pratar långsiktigt, gå ifrån Genèvekonventionen. Alltså, inte Genèvekonventionen, men i alla fall New York-protokollet med att folk kommer till Sverige och söker asyl. Vi pratar att höja medborgarskapstiden till 8 år och våra grannländer.
pratar ekonomiska krav för att få putt, ekonomiska krav för att få medborgarskap. Det är massor av sådana här reformer som vi genomför, enklare utvisningar och så vidare, sådana här som vi har i vårt program. Och också total konsensus när vi genomförde det. Det är uppenbart att någonting har släppt i huvudet på väldigt många. Liksom, alltså att någonting har... det här är genuint. Och för en gångs skull, den senaste, jag har ju fått kriga igenom skärpningar tidigare. Den här stämman var faktiskt första gången jag kunde relax. Och det var autopilot. För 10 år sedan så var det Moderaterna mindre invandring, mindre bistånd, svensk... Ja, det var det mindre invandring. Sa man mindre invandring? Precis, man sa det. Man sa inte mindre invandring. Man sa mindre invandring. Om du säger att man inte sa det, så är det bara ännu ett exempel på dubbelspel här. Varför det? Ja, men det är så... För mig är det en så typisk moderat taktik. Det vill säga att man är höger, men man vågar inte stå för att man är höger. Men din tes är att Moderaterna gick fram med mindre invandring för 10 år sedan. Jag säger att de inte gjorde det. Jag har flera källor som motsäger dig här, men du vill säga att de inte är korrekta. Det är klart man gick fram med så här lite tuffare grejer, till exempel med det här svenskkontraktet och lite sån här symbolgrejer man gjorde. Men i stor utsträckning, man vågade inte alls ta tag i de systemavgörande skillnader. Det låg fortfarande konsensus om att vi skulle ha den nuvarande utlänningslagen. Asylskälen skulle funnas, och särskilt ömmande skäl skulle fortfarande finnas. Man skulle fortfarande ha skyddsbehov, permanenta uppehållstillstånd skulle fortfarande vara standard. Alla de här sakerna gick man till val på 2010. Eller man gick inte ens val till det. Man ville bara ha status quo. Och det var ju det också som man gjorde upp med MP om, för att det folk kommer ihåg från MP-uppgörelsen, det är de här tandvård, sjukvård och sånt. Men den stora dråpslaget i den uppgörelsen, det som var orsaken till varför migrationen blev så jävla hög som den blev, det var ju det som folk oftast missar, nämligen det var att man lovade att inte röra utlänningslagen. Att man inte skulle ändra någonting i asylmigrationen. Det var att man lovade att inte ändra någonting. Det var det som var det mest destruktiva med det. Det du, som jag förstår, det är så här. Okej, Moderaterna är fortfarande rädda för media, tycker du. Man har lovat tuffare tag tidigare, inte levererat på det. Jag skulle säga att man fortfarande inte levererar på det, för både Ulf Kristersson i riksdagen och Tobias Billström har väl gått ut med att man vill inte ha asylstopp, man vill fortfarande ta emot flyktingar. Ja, alltså, eller Moderaternas grej, och det finns på våra grejer, affischer och sånt nu, det är att vi vill ha det. Du ska inte kunna söka asyl i Sverige, utan du kan endast göra det utanför EUs gränser. Och sen får vi nationellt bestämma hur många vi vill ta emot, istället för att ha en nuvarande modell då folk bara dyker upp och så är det domstolarna som avgör. Utan vi får nationellt bestämma hur mycket av vår kapacitet, hur många pallar vi tar emot, och sen så flyger man hit om man vill ta hit. Okej, det där går tvärs emot vad jag sett Ulf Kristersson och Billström säga, så jag kommer återigen åberopa videobeskrivningen för källor kring det här. Ja, absolut. Mitt perspektiv, det som krävs för Sverige just nu är ett asylstopp och en viss mån av återvandring, som SD varit inne på, för att det finns många källor som påpekar att minst hälften av alla asylsökare de senaste åren är ekonomiska migranter. Det finns säkert hundratusentals som vi borde utvisa bara av ren rättvisa. Tittar man på återvandring så är det ju... jag tycker det är lite irriterande att AFS till exempel har börjat balla ur i den här och göra den här frågan så jävla toxisk. För att vad är tillfälliga uppehållstillstånd om inte att du sen återvandrar? Det inbegriper i själva konceptet tillfälliga uppehållstillstånd. Om du lyckats hitta försörjning, hamna i jobb, fixa bostad själv och alla de här sakerna, ja, då kan du få permanent uppehållstillstånd. Men får du inte det, när ditt tillfälliga uppehållstillstånd går ut, då är det dags att återvända. Problemet, det jag blir rädd för i och med att den här frågan blir så jävla toxisk, är ju att när dagen kommer då de här tillfälliga uppehållstillstånden går ut och inte förnyas, om återvandring då är toxisk, vad ska man göra med den här gruppen? Ska man ge en ny amnesti eller?
Och det här tycker jag att Moderaterna har varit väldigt, väldigt tydliga. För inte bara nog har man att vi vill ha skärpta krav för att gå från tillfällig uppehållstillstånd till permanenta uppehållstillstånd. Utan vi vill ha skärpta krav också från permanent uppehållstillstånd till medborgarskap. Det jag saknar är lite självförtroendet att vara extremt tydlig med det. Men det har blivit mycket, mycket bättre. Alltså just nu när jag går in i partiets officiella kanal så ser man att man gör reklam för de här grejerna. Det gjorde man inte för 2 år sedan. Folk har insupit verkligheten. För det är ju vad det handlar om egentligen. Så jag har ju förtroende för att de skärpningarna är genuina. Den stora frågan för mig är modet att stå för dem. Det är vad som kommer avgöra nästa mandatperiod. Nämligen kommer Moderaterna ha modet att genomföra dem och stå för dem. Men det kommer bli en svekdebatt alldeles oavsett. För det räcker ju med att Centerpartiet får en enda millimeter. Så kommer ju svekdebatten. Ja, du kommer ju hålla en roast-video och såga Moderaterna. Bara de får en minsta millimeter. Du får ursäkta mig om det blir lite för enkelt att göra det när man vill skylla allting på andra partier. Ni har ju en ställning som är er egen som ni får stå för. Och för mig, exakt. Alltså, du är ju väldigt involverad i Moderaterna. Och det förstår jag liksom. Ett parti är också en livsstil på sätt och vis. Liksom. Man har investerat mycket energi där. Ens bekanta och vänner finns där. Det blir liksom, man måste tro på det. Fast tro mig. Det finns en sån här idé att men du vill bara vara kvar för du tycker om det. Eller något. Så här, jag har massor av vänner som vi har växt upp ihop i partiet. Och de har lämnat. Och det är ingen som har lämnat som du frågar saknar det som svarar ja. Det är ingen som gör det. Och jag är fullt medveten om det. Det är inte roligt det jag sysslar med. Jag tycker det är viktigt. Det är inte kul. Det här med att jag skulle personligen vinna på att ta alla de här konflikterna. Både liksom internt och försöka övertyga folk. Men också externt gentemot media och kunna flytta positioner. Det är inte kul. Och det är inget behagligt. Jag skulle tjäna mer på att göra någonting annat. Frågan då är väl... Alltså, jag tror att du hade fått mycket bättre genomslag och mycket mer gehör för dina idéer i Medborgerlig Samling. Och du har säkert fått höra det här många massa gånger. Ja. De tar även personröster på större allvar. Så, med tanke på att de verkar ligga dig närmre rent ideologiskt. Varför går du inte med i Med? Ja, jag tycker att de är lite för amatöraktiga, särskilt när jag läser deras politik. Det är väldigt mycket goda viljor. Det är lite som hur riksdagsledamöter skriver motioner. Förstår du? Det är väldigt mycket goda viljor. Och man bara, så läser man, det här låter skitbra. Men när du ber dem konkretisera eller försöker läsa konkretionen så visar du sig att nej, det är inget där egentligen. Det kan ju vara ungdoms, så att säga, eller vad kallar man det? Barnbuggar. De är oerfarna, de är nya. Det är klart att de inte kommer ha lika stor erfarenhet och kunna formulera reformer ordentligt och räkna på dem och allt sånt där. Jag vill nog invända det, för jag vet att partiledaren Ilan Sadé har varit politiskt aktiv länge. Han har varit med i Centerpartiet, han har liksom varit aktiv politiskt. Jag vet inte, säger du att de är för naiva, möjligtvis? Nej, inte naiva. Alltså, delvis. Det är en liten annan femma att vara engagerad i någon lokal nämnd, liksom. Eller som ersättare i fullmäktige någonstans. Jämfört med, faktiskt till och med borgmästaren i den stan när den jobbar fram en ny budget tillsammans med ekonomin, avdelningen och eller för den delen rikspolitiker som försöker styra ett land. Och då pratar vi alltså en partiledning. Det är lite skillnad. Jag läste till exempel, i och med att jag är intresserad av integrationspolitiken, så läste jag deras integrationspolitiska handlingsprogram. Väldigt många fina viljor och många principer jag kan skriva under, såklart. Men den var också väldigt naiv och väldigt, väldigt flummig faktiskt. På vilket sätt? Till exempel det här. Principen om att invandrare ska anpassa sig till Sverige. Okej, och det håller jag med om. Men hur implementerar du det på statlig nivå? Förstår du? Det är ju en helt annan femma. Hur sätter du det? Hur skalar du upp det så att 90 000 statliga liksom, myndighetspersoner implementerar det i vardagen.
Hur formulerar du den politik? Hur skapar du incitamentstrukturer? Inte bara för individer att anpassa sig till Sverige, men också för myndighetspersoner att se till att det efterlevs. Alltså, det är sådana frågor som det finns inte brist på goda idéer, det finns brist på bra genomförbara idéer. Jag förstår vad du menar. Får jag komma med en tanke bara? Jag är inte politiker, ja. Jag är inte så insatt rent så i riksdagen. Mm. Men bara som en amatör skulle jag väl säga att det vore en bra början att avskaffa myndigheter som syftar till integration och istället införa en slags, vad ska man säga, en slags samhällsorientering för nyanlända där man har, alltså USA har ju medborgartest. För att bli medborgare i USA så måste du visa att du kan en del om landets historia, deras normer, deras utveckling, vad landet är. Mm. Det finns ju ingen anledning till att något sånt inte skulle kunna existera i Sverige till exempel. Vi har ju det. Mm. Vi har ju sån här samhällsorientering och det är oftast kommunerna som håller i det. Men problemet med dem är att de håller väldigt låg kvalitet. Precis. Det är typ ingen uppföljning om någon är där. Yeah. Det i grund och botten är det väldigt mycket också typ så här öppnar du ett bankkonto. Alltså, förstår du? Det är inte, det här är facket liksom. Dåligt. Det behövs mer, vad ska man säga, alltså värderingstest. Och jag vet att Norge till exempel. Norge... Och här har vi, det har ju Moderaterna som förslag. Det har ju Moderaterna som förslag, nämligen, och det är ju där, och SD också faktiskt, om vi ska vara lite ärliga, nämligen att när du ansöker om medborgarskap ska det ställa språk, alltså du ska antingen ha gått igenom en språkutbildning eller och klara språktest, och också så har man lite samhällsfrågor. Mina kusiner i Kanada har gjort det exempelvis. När man frågar dem så här, men vad stod det? Så kommer ingen ihåg någonting och kommer inte ihåg de exakta frågorna om när den där flaggan gjordes och så vidare. Men väl när de, och de pratar inte ens, de har ju typ glömt bort persiska, de är ju superassimilerade där. Men när de tog medborgarskapet så avkrävdes det en ansträngning av dem att i alla fall plugga på det, och sen kan de, precis som alla svenskar inte kommer ihåg alla kungar och sånt, men väl när det var prov i skolan så pluggade man in skiten liksom. Och detsamma gäller ju med där, nämligen att det handlar om att det inte är bara kravlöst dela ut pass. Men problemet med ett sånt test är att det är för sent. Du kan ansöka om, så våran idé är att du kan börja ansöka om medborgarskap när du varit i Sverige i 8 år. Det är fan för sent för någon att börja assimilera sig när de har varit, eller integrera sig när de har varit i Sverige i 8 år. Så du måste börja ju liksom, så det handlar om, okej, hur kan man bygga incitament för kommunerna att göra det här? Hur kan man delvis finns det ju den här också, som jag tycker Moderaterna tidigare, inte längre, men högern generellt tappar bort när det kommer till invandring. Nämligen statens jävla begränsningar. Staten kan inte göra allting. Och när det gör det blir det oftast mycket sämre än när folk försöker göra det själva. Så, och här har jag också kritik gentemot Sverigedemokraterna. Att lära någon bli svensk är typ det svåraste du kan göra. Jag kan inte tänka mig något svårare i en kultur som är så pass säregen, så pass extrem och ovanlig. Att lära någon att bli det måste ju vara det svåraste. Det enda sättet du kan egentligen göra det är genom att socialt interagera med andra svenskar. Egentligen. Och där finns det två poänger jag vill dra upp. För det första, Sverigedemokraterna har ju en poäng i att man vill helt enkelt avskaffa integration. Det ska inte finnas några pengar till några så här kulturella föreningar eller satsningar, utan det ska vara hårt att du måste lära dig svenska och bli en del av samhället om du vill ha ett längre uppehållstillstånd. En annan sak blir ju liksom att fast där är också en så här förenkling. Så okej. Jag har inga problem att avskaffa de bidragen, för de ger noll effekt i integration. Alltså, jag kommer från en kommun, Solna, och jag vet inte om du läst Tino Sanandajis bok Massutmaning, men han drar ju upp Solna som det enda invandrartäta, alltså vi är topp 10 invandrartäta kommunen, utom europeisk invandring. Den enda kommunen som inte haft ökad segregation, skattebortfall och sådana här problem som har associerats med de här invandrartäta kommunerna. Varför det? Det här var en ren fucking slump också. För att
2000-talet när vi tog över makten 98 där, så ville vi ville sänka skatten. Och då behöver vi så här, vad kan vi lägga ner? Och så behöver vi mäta skit, vad ger det för effekt? Och så upptäckte vi att med alla de här integrationsåtgärderna ger ingen effekt. Precis. Men vissa av de här integrationsåtgärderna ger effekt. Exempelvis språkundervisning ger god effekt. En annan sak som gav god effekt var att när någon pluggat svenska ett tag och kan läsa det, men du måste ju använda språket också. Och i och med att du bara umgås med din familj och förmodligen människor som du delar språk med, så kan du inte använda svenska. Och då införde vi en sak där vi hade god kontakt, vi hade väldigt bra företagsklimat. Vi ringde till företagen och bara, tja, vi har en kille här, han kan det här och vi tror det skulle funka hos er. Men vi har krav att det inte ska finnas några landsmän på hans avdelning. Vi kan till och med pynta det som det kostar liksom. Men han får praktisera där helt enkelt. Men det får inte verka som en praktik, för praktik kan man skita i lite. Det måste vara som ett jobb, de får sparken om de inte sköter sig. Och det fick helt sjukt bra effekter på deras språkutveckling. Och var ganska billigt i relation på hur mycket de annars hade kostat att dras igenom bidragsleven i 5 år innan de själva får hitta ett jobb. Jag håller med dig. Jag tror att är inte det en integrationsåtgärd? Jag tror att det är väldigt effektivt. Du har rätt i språk. Språk är ingången till kulturen. Så är språkundervisning en bra idé. Jag växte upp som en minoritet. Jag växte upp omringad av svenskar. Och det gav mig ett socialt incitament till att lära mig språket och suga upp normerna. Jag tror att, jag skrev dock under på Sverigedemokraternas problembeskrivning att det har varit för mycket invandring på för kort tid. Volymfrågan håller jag med, men jag pratar själva när det kommer till, för jag märker den och jag vill ju också kunna dra den, men så här, vi borde ha assimilation, inte integration, exempelvis. Ja. Men det är väldigt lättare sagt än gjort, förstår du? För du måste definiera då, okej, vad är integration, vad är assimilation? På vilket sätt skiljer det sig? Alltså, för väldigt stor andel är väldigt överlappande. Jag tycker inte att det är komplicerat överhuvudtaget. Jag tycker det är väldigt enkelt. Integration är när man söker kompromisser. Det vill säga att till exempel hälsningsspråket är ett bra exempel på integration. När en muslim får ett praktikant erfarenhet på liksom migrations... på integrationsenheten i Trollhättan. Han dyker upp, han vägrar skaka hand med kvinnor. Och det här är riktigt fall, jag citerar här. Han dyker upp och vägrar skaka hand med kvinnor. Han vägrar till och med skaka hand med sin kvinnliga chef. För att hon är kvinna. Och det slutar med att hon får en varning. Och han får ett skadestånd för att hon inte respekterar hans religion, så att säga. Ja. Det är faktiskt, Ulf Kristersson gick ut faktiskt idag och krävde en att man skulle se över, vad heter det, den här diskrimineringslagen. Så att man inte får det längre. Alltså, ett SD-förslag, må jag påpeka. Ja, men det är jättebra. Men du ser ju att det spelar roll. Det spelar roll att man påverkar internt och externt. Och att vi pratar om de här frågorna på ett bredare sätt. För jag tror faran finns om de här frågorna bara diskuteras av Sverigedemokrater. Att det blir så här motsatt effekt, att folk sluter sig. Att det blir den här ankdammen och att man ignorerar problem istället. Det går ju inte att underskatta, liksom eller överskatta egentligen, vilken stor effekt som debattörer som Thomas Gyr eller Tino Sanandaji och så vidare, som liksom har från ett borgerligt håll kritiserat liksom sättet man har betett sig i migrationsfrågan. Men i slutändan kokar det ju ner, som du sa, i volymer egentligen. I slutändan, alla de, alltså vi kan ju diskutera om vi vill ha assimilation eller integration och sådana saker, men i stor utsträckning tror jag att det är mer semantik. Och det är vissa, den stora segregationen orsakas av volymer, inte av att man inte ger en ordentlig samhällsorientering. Jag vet att bosnier överlag har en arbetarkultur. De har beskrivits av flera källor som den mest välintegrerade invandrargruppen. Så... Nej, det där stämmer inte. Det stämmer inte? Nej, mest välintegrerade är ju med ganska stort, så att säga, är ju iranier. Oh, du vill göra reklam för din egen folkgrupp där. Ja, det här, I call fake news. Iranier är, när det kommer till akademi, när det kommer till politik, när det kommer till
industri och så vidare, så är iranier, har de bättre siffror än inrikesfödda. Så det här är alltså när jag, det här är alltså tillfället där jag utmanar dig till en boxningsfight och vi slåss om det här på riktigt. Handsken är kastad. Men det finns faktiskt Tino Sanandajis bror, Nima Sanandaji. Mm. Han gjorde en rapport om det där. Det var ganska spännande för det visade på hur jävla dåligt Sverige är på integration och migration. Hur det förhållandevis har gått helt okej för iranierna trots det. Inte tack vare, trots det. Iranierna som kom på 80-talet, och så tittar man på den första asylmigrationen egentligen som kom till Sverige var på 80-talet. Och det var delvis revolutionen i Iran och sen kriget mellan Iran och Irak fick en väldigt stor grupp människor, iransk medelklass, att röra på sig. Men det var en väldigt, väldigt liten grupp som hade råd och kunskapen och kontakterna att kunna ta sig hit. Så 1980 hade endast 2% av iranierna en högskoleutbildning, medan 50% av alla iranier som kom till Sverige hade en högskoleutbildning, mellan 40% och 50%. Så du märker ju liten selektiv grupp det är. Det var stora i antalet i relation till Sverige, men i relation till Iran, Iran är ju ett väldigt stort land så att säga. Men vad som skedde var, efter 10 år i Sverige var iranierna överrepresenterade i socialbidrag, man var överrepresenterade i brottslighet, man var överrepresenterade i missbruk, man var liksom överrepresenterade i alla de här socioekonomiska faktorerna. Men vad som skedde var att andra generationen, i och med att de kom i kontakt med det svenska samhället, de svenska normerna, och, men samtidigt ärvde föräldrarnas medelklassidentitet, föräldrarnas studie, liksom, förväntan på studier och så vidare, så har det ju gått skitbra för andra generationen. Så andra generationens iranier har det ju gått för bra för. Jag tror det är en tidsfråga innan folk börjar tycka att liksom, börjar konspirationsteorier om iranier börjar dyka upp om att vi är de nya judarna eller någonting sånt. För att, ja, men, går du på Karolinska institutet kan du praktiskt taget bedriva tandläkarutbildningen på persiska och ingen skulle märka skillnaden. Jag vet vad du menar, för iranier har en liknande utbildningskultur som judar. Och Bosnien har en liknande utbildningskultur som svenska. Jag vet vad du menar, för jag har klart det. Bosnier och iranier och just japaner och kineser är några av de mest tacksamma invandrare ett land kan få. Just för att några av dem är sjukt inne på utbildning, har en utbildningskultur. Föräldrar som i princip traumatiserar barnen att bli tandläkare och läkare och massor av akademisk skit. Det finns ett citat från profeten Mohammed om iranier. Då han sa, då citatet är: om Gud skulle gömma kunskap i den översta, liksom, översta delen av himlen, skulle iranierna hitta den. Så det här verkar ha funnits ganska länge. Det ligger någonting i det. Det finns en stark utbildningskultur och iranier är sekulära med. Att liksom att Iran är ett skitland där islamister styr reflekterar inte befolkningen. Befolkningen har ingen kulturell anknytning till hijab eller liksom slöjan eller någon av skiten som pågår nu liksom direkt så. Så att, det är en förenkling, men snarare så här. Oftast när du får pröva på full någonting så brukar du inte tycka om det. Så Östeuropa fick pröva full kommunism och man gillar inte det längre, eller hur? Och lite så är det i Iran, nämligen man ska inte förneka att islamisterna tog makten med populärt stöd. Men sen fick man smaka på full islam och sen bara holy shit, det här var inte kul. Precis. Så det har ju fått väldigt många att bli sekulära. Precis, och det är läskigt hur länder kan utvecklas bakåt. Mm. Och jag ser väldigt mycket den utvecklingen i Sverige med. När man liksom är alldeles för flat för... Till och med public service låter islamister sitta i tv och argumentera för att segregerade badhus, könssegregerade badhus till hänsyn för islam är en bra idé. Det reflekterar inte ens majoriteten av den muslimska befolkningen, men man ger företräde till de extrema krafterna och det är ett enormt problem. Om man skulle diskutera saker som rör till exempel klockkyrkor, alltså kyrkklockor,
om man skulle diskutera det, då skulle man ju inte plocka in den allra mest extrema kristna fanatiken, utan då skulle man ju plocka in någon som är liksom ganska rimlig. Medan när det kommer till vilka röster som fått representera muslimer i Sverige, så har det ju varit de allra mest extrema rösterna. Och sen har de byggts på, de har fått pengar, de har fått stöd, de har fått liksom bekräftelse. Nu är de inne på steg två. Nu har de redan vunnit den bekräftelsen hos etablissemanget liksom. Och nu ger de sig på att vinna muslimerna. Och det gör de ganska bra. Och det här är också en sån här en påverkan som vi ser i hela arabvärlden, nämligen att hela arabvärlden blir mer och mer islamistisk. Och det ser vi trender av i Sverige också. Hijaben blir populärare och populärare jämfört med ja, när vi var unga exempelvis. Alltså, jag är uppvuxen delvis i Husby. Och det var 99% invandrare. De flesta av dem muslimer. Ingen hade hijab. Precis, sharia-poliser är ett nytt fenomen på senare år. Det har blivit värre. Men det går inte bara att säga det är svenskarnas fel, utan det här är en trend man ser också i hela västvärlden, men också i arabvärlden. Men jag har sett gamla videos från 60-talet i Egypten, ja. Då man liksom skrattar. Och tanken, då presidenten håller på. Ja, det klippet i en video till de här. Egyptens president skrattar åt tanken att man skulle ha liksom hijab överallt. Han skrattar åt muslimska brödraskapet. Sen tog muslimska brödraskapet över Egypten och nu är det ett skitland, ett muslims skitland. Alltså, det blev skitland innan det också. Alltså, hijaben blev populärare och populärare innan islamska brödraskapet tog över muslimska brödraskapet. För att det är en sån här, och det är samma sak, Turkiet. Du ser samma sak i de palestinska områdena. Jag måste erkänna att man ser samma sak i Bosnien. Saudiarabien är väldigt duktiga på att lobba för wahhabism över hela världen. Det händer i Sverige. Det händer mycket sånt i Sverige. Det händer tyvärr i mitt hemland också. Det är mer vanligt med hijab i mitt hemland än vad det var för 5 år sedan, 10 år sedan. Ja. Så man ser en global trend av radikalisering. Det som är ganska intressant är att mäta. Så man gjorde en undersökning där man kollade med. Så det finns någon naiv tanke att men det är bara första generationen, sen blir det bättre liksom. Sen blir alla assimilerade och börjar dricka latte på Södermalm liksom. De undersökningar som staten har gjort visar att andra generationens invandrare nu för tiden tycker att religion är viktigare än sina föräldrar. Jag har sett de studierna och de är väldigt oroväckande. Det verkar som att bara för, alltså, det är vanligt att tonåringar gör uppror mot sina föräldrar. Frågan blir då, om ens föräldrar är sekulära, hur ter sig det upproret bland invandrarbefolkningen? Det verkar som ofta, nej, jag tror inte det. Jag tror det handlar om att det har skapats, de här områdena har blivit tillräckligt segregerade och tillräckligt dominerade av en enda religion. Att de här religiösa institutionerna kan skapa via normförflyttning ett tryck på att det här är normen. Och att inte gå med, och att ju mer intoleranta de är, desto svårare är det att hålla emot den normen. Det här finns det ju forskning om, nämligen om du har en vegan hemma och den veganen säger men vissa får äta kött, jag väljer att inte äta kött, och då funkar det. Men om den bara köttemod, den blir helt hysterisk. Då blir det ofta så, i och med att de andra, de kan ju tolerera det. Förstår du? De kan äta veganskt också. Jag vet precis vad du talar om. Jag var inne på det med. Det finns forskning som visar att det krävs bara 10% av en befolkning för att den här 10%, den här minoritetens idéer, ska få genomslag hos majoriteten. För majoriteten, den är mer benägen att bara liksom vara chill med saker och tänka, ni får ha ett liv. Men vad som händer är att 10% av en gapig minoritet, vare sig det är radikalfeminister eller islamister, får ett företräde inom samhällsdebatten. Och då börjar förflytta normer. Precis, och då händer det liksom att SVT har ett jävla avsnitt om ska vi tillåta könssegregerade badhus av hänsyn till islam. Det är sinnessjukt. SVT har aldrig kört ett avsnitt om liksom
Ska nazister få ifrågasätta förintelsen? Ska vi debattera ifall förintelsen hände? Det hade aldrig hänt med vita svenskar. Men liknande skevheter händer med invandrare. Ja, låt oss bara tänka tanken att kyrkan hade krävt liksom att, ja, men att kvinnorna, de måste separera sig på badhusen. Det hade liksom, de hade blivit slaktade. Medan det finns en tolerans, och det här är problemet, nämligen tolerans mot intoleranta åsikter gör så att de intoleranta vinner. Och det är det man måste förstå, och det är en större grej än bara politiken egentligen, utan det handlar om en kulturell attitydskiftning hos svenskar. Och tittar man på jag höll på att läsa, jag började säga inrikesflyg, och då var det så här bra flyg, du vet, heter de, och så läste jag deras flight-tidning, och det brukar vara så här lättsmälta reportage, och då handlade det om hijab instagrammers och hur man bara, man kallar det för modesty culture, alltså, och det här hur gulligt det är och hur fint du har, hur många följare de har och hur viktigt det är för dem att vara anständiga, liksom, och så vidare. Och så bara föreställ mig, alltså det här är alltså exakt, det här är den så att säga hederskulturen ni hyllar. För den som inte då är anständig, den är ju då horan i den här retoriken. De här tjejerna, det är vad Fadimes pappa önskar att Fadime var. Och det är vad han straffar Fadime. Han mördade Fadime för att hon inte var som dem. Och så lyfts de här tjejerna fram som någon form av förebilder, som de anständiga, modest. Liksom. Och hur den här journalisten då, som bor på Södermalm och allmänt liksom, kämpar för feminism i övrigt, kan ha varit så extremt tolerant till så extrema sexistiska tankar, och, eller för den delen bara medeltida tankar om anständighet. Så det finns ju en stor uppenbar övertolerans i Sverige för intoleranta idéer. Ja, islamistiska idéer. Men det jag tänker på när jag lyssnar på dig är att jag håller helt med dig. Du har helt rätt i den här frågan. Men som jag tog med i min video 2009, tror jag det var, så ökade Moderaterna med 300% i Rinkeby genom att lova moskéer. Medlemmarna, ja. Ja, genom att lova moskéer till somalier. Så jag tänker att men vet du vad som skedde med de som hade skickat ut det? Det var också falskt löfte. Okay. Men vet du vad som skedde med dem? De blev uteslutna. Tack och lov. Tack och lov. Så just det exemplet är sämre. Det som är bättre exempel är till exempel när Fredrik Reinfeldt går ut, eller Mona Sahlin går ut och hyllar liksom religiös extremism eller religiös ortodoxi, och till exempel halal. Precis. Det var liksom som min mamma, när hon kom till Sverige, hon är sekulär nu, men när hon kom till Sverige var hon religiös, min fostermamma. Så hon fastade, hon bad, hon åt inte fläskkött, men hon hade aldrig bara såhär, varför ska jag ha halalkött? Det är ju jättelöjligt, förstår du? Så jag menar, återigen så förflyttar man normer på vad som är en normal muslim. Nämligen, ja, men vi har Fredrik Reinfeldt säger själv, vi har 500 000 muslimer. Det är en ren lögn, vi har inte 500 000 muslimer. Det där är islamisternas definition om vilka som egentligen borde vara muslimer. På sin höjd har vi alltså 100 000
praktiserande muslimer i det här landet. Inte ens det. Jag tror det är 25 000 som faktiskt bryr sig om att gå till religiösa församlingar. Så det var ju en grov lögn när han sa att en halv miljon, det är ju mer, det talar mer om hans rasism av låga förväntningar än vad det gör om verkligheten. De flesta muslimer... I den halva miljonen räknar han in mig. Precis. Det blir väldigt konstigt. Så du håller med mig om att det var ett absurt uttalande? Det är absurt uttalande. Och de här liksom, det här är det jag har försökt liksom få partiet att tänka kring. Ibland provokativt, ibland har det varit, så har ni ingen märkt det, för jag har jobbat in helt tyst internt, och så vidare. Det är ju för att konstant ifrågasätta de normerna. Och det har, jag har den här mandatperioden faktiskt, nu tycker jag pat myself on the back, för att det har varit så jävla lätt att peta islamister. Äntligen har de fattat. Jag kommer ihåg när de satte Waberi på riksdagslistan i Göteborg. Då gick ju till och med Muff i taket. Muff då hade ju en öppet homosexuell ordförande. Och han tänker inte... De är ju liksom... Det han hade yttrat sig om homosexualitet och så vidare. Homosexuella är en väldigt bra lackmustest. Homosexualitet och judar är det bästa lackmustestet du kan ha gentemot människor. För att om en människa är extrem, frågar du om sådana frågor, då får du ut det. Tidigare fanns det en extrem tolerans mot det. Och det tror jag är hela samhällsklimatet som har förändrats, och inte bara inom Moderaterna. Konsensussökande, att man inte vågar utmana dåliga idéer som förs med inom invandring. Jag vet att invandrare överlag tror på lag och ordning. Invandrare brukar komma från samhällen där man straffar våldtäktsmän och kriminella mycket hårdare än vad man gör i Sverige. Alltså, Syrien har hårdare lagar när det kommer till barnäktenskap än Sverige. Precis. I Syrien är det alltså, du pratar 8-9 år som kroppsarbete som straff om du gifter dig med minderårig. Det är coola. Medan i Sverige kommer de hit och de är kusiner som har gift sig och hon är 13 och är på smällen. Och svenska socialtjänsten är så här, ja, det är ju deras kultur. Det är sån rasism av låga förväntningar, och det här är många som har talat ut mot. Jag vet att Sara Mohammed har från GAPF har talat ut mot det här. Liksom att socialtjänsten är inte utbildad för att ta de här konflikterna. Det händer ofta att kvinnor som lever i hedersom omständigheter får stå ut med att socialtjänsten försöker återförena familjen när det är familjen som vill döda dig för att du inte lever upp till deras hederskrav. Vet du vem Masoud Kamal är? Jag vet inte vem det är. Han, professorn som jag debatterade mot honom, han som påstod att man inte skakade hand med varandra på 80-talet i Sverige. Och hans claim to fame var ju när man höll på tidigt 2000-tal, höll man på faktiskt, många av de sakerna vi vet som inte funkar med integration och invandring och kostnader och sånt, man höll på att utreda det tidigt 2000-tal. Men Masoud Kamali skrev en debattartikel där han anklagade hela den utredningen för rasism, varpå Mona Sahlin, som då var integrationsminister, sparkar utredarna och tillsätter Masoud Kamali som utredare, varpå han gör en diskursanalys av svensk integrationspolitik. Nämligen, han hittar ingen ny data, han bara läser texten och skriver hur problematiskt det är. Och han landar i att det är rasistiskt att den avkräva att invandrare ska lära sig svenska. Det var hans claim to fame, den här snubben. Och sen har han efter det varit nära associerad med särskilt Sveriges unga muslimer och den sfären. Hans forskning är skräp, men han har faktiskt gjort en ganska rolig forskning som är rolig att läsa. Där han har intervjuat invandrare vad de tycker om interkulturell kompetens. För den tesen han ville driva var ju att... Ja, men vi behöver anställa fler invandrare i socialtjänst och så vidare, så de har interkulturell kompetens, så de inte bemöts av rasism. Så visar det sig att invandrare tycker inte om det, för de kan man inte blåsa. För man kan inte lura människor som känner till dina normer och kultur och går inte på det.
Så det visar sig att det inte alls är populärt med interkulturell kompetens. Och det är ju lite framgångssagan i Solna faktiskt. Chefen för bidragsenheten i Solna kommer från Iran. Och hon köper inte bullshit. Har du arbetskapacitet så kräver hon av dig att du ska jobba. Om vi går tillbaka till sakfrågan, nämligen problemet var Moderaternas slappa inställning till de här typen av grupperna. Jag känner att det har förändrats väldigt, väldigt mycket på senare tid. Och så här, det hade inte hjälpt om jag för 4 år sedan eller för 6 år sedan när jag började lyfta de här frågorna hade bara, men det där partiet är närmare mig. Jag skiter i det här och sen drar. Den stora anledningen till varför man från SD-håll kritiserar Moderaterna och säger, hörru, vi tycker ju likadant, släpp dem där och gör upp med oss, istället för att säga, hörru, ni jävlar, ni förstör Sverige och er politik är sämst. För det säger de inte längre. Varför det? Jo, för att människor som mig har varit kvar och förändrat svensk migrationspolitik till att bli mer höger. Förändrat Moderaternas migrationspolitik till att bli mer höger. Om alla vi hade bara bailat ut och sådana här liksom, socialliberala typer hade varit de rösterna som enbart funnits kvar, ja då hade inte ens det alternativet funnits kvar. Jag tog vidare lite tidigare. Det finns en moderat som lämnade M för SD och hon sa att många moderater tänker rösta på SD för att moderaterna behöver en käftsmäll. Och det är ett direkt citat. Det är ju ännu en viktig faktor i det hela att ett så otroligt toppstyrt parti som moderaterna kommer inte vara öppna för sann förändring förrän de har förnedrats ordentligt. Och det är därför till och med moderater kommer att rösta på SD just nu för att de tycker att partiet förtjänar en käftsmäll. Vore det inte gynnsamt för dig om SD blir större så att Moderaterna öppnar upp sig för en slags förändring? Att jag inte lyckas leverera röster kommer inte vara till min fördel eller till att Moderaterna går en mer restriktiv hållningsfördel. Det tror jag inte. Snarare blir det ganska mycket lättare tror jag, för att då förlorar man sina mandat. Och de som då vill ha den formen av förändring har ju redan lämnat till SD. Och då blir valet ännu tydligare, nämligen de som är kvar är de som inte vill ge den käftsmällen. Och då blir Moderaterna ännu mer, så att säga, mindre benägna, tror jag. Förnedring tenderar inte att leda till förändring. Jag tror inte Sverigedemokraterna förändrades för att de förnedrades. Sverigedemokraterna är unika. Sverigedemokraterna är nationalister. Aha, okay. De har en övertygelse om att man skiter i vad media tycker. Man gör det man vill ändå och man växer. Det är en helt annan taktik än vad Moderaterna har haft, där man till och med straffar dig som är en av deras mest populära politiker bara för att media tar fram PK-piskan. En sak jag har märkt är att du alltid är redo att göra ett undantag för Sverigedemokraterna, och den logik som kanske gällde dem internt gäller inte Moderaterna exempelvis. Så när SD till exempel, när Jimmy Åkesson och de som engagerade sig och höll med honom, när de engagerade sig för att förändra SD till det bättre, antar jag, från deras ganska mörka förflutna, det var godo och det var inte ett dödfött projekt. Och det var ingen som påstod att men vi måste förnedra SD lite för att de ska kunna göra det. Men när det kommer till Moderaterna, då försvinner den. Då ska Moderaterna minska och personligt engagemang i Moderaterna för att ändra dem i vissa sakfrågor spelar ingen roll, eller det de påstår sig vara, det spelar ingen roll. Utan du använder egentligen i stor utsträckning den retorik som väldigt många vänsterut använder mot Sverigedemokraterna, nämligen det spelar ingen roll vad Sverigedemokraterna säger, det spelar ingen roll vad de tar på sina partistämmor, utan vi ska utgå ifrån den mest elaka, ondsinta tolkningen av deras historia som möjligt. Jag skulle nog säga att skillnaden är att Moderaterna har varit ett riksdagsparti inom mainstream. Sverigedemokraterna har agerat emot mainstream. Och skillnaden är att Sverigedemokraterna har konsekvent varnat för det som har uppstått idag.
Medan Moderaterna har kört något slags dubbelspel där man säger vill jag ha sitt tuffare tag samtidigt som man agerar för en massinvandring som till och med Riksrevisionen talade upp emot. Alltså alla invandringspropositioner från 2004 till 2015 saknade konsekvensbedömning. Du kan inte säga att Moderaterna inte var en del av det här. Det har jag inte heller gjort. De precis som Socialdemokraterna har agerat för att göra Sverige sämre och min slutsats hamnar i det här. De senaste 20 åren så har utanförskapsområden växt från 3 stycken i hela Sverige på början av 90-talet till nästan 200 idag. Sharia-poliser har blivit en mer frekvent fenomen. All skit i Sverige de senaste 20 åren har skett vid handen av så kallade antirasister. Medan de så kallade rasisterna har varnat för de här problemen, varnat för den här utvecklingen och sagt självklarheter som att problemet är att vi har för mycket invandring på för kort tid. Mitt förtroende för Sverigedemokraterna är mycket större än mitt förtroende för Moderaterna. För Moderaterna har lekt med i den här leken. Medan Sverigedemokraterna har skitit fullständigt i vad media säger och bara gjort sin grej. Samma sak kan man inte säga om Moderaterna. De är så besatta av medias bekräftelse att de till och med försökte piska dig till att be om ursäkt för att du lägger upp roliga bilder på Instagram. Du får ursäkta mig om jag inte har förtroende för dem. Förtroende för dig. Om du vore partiledare för Moderaterna, då hade jag lätt bett folk att rösta på Moderaterna. Men jag känner inte att du har tillräckligt stort kapital för att göra en förändring. För som vi var inne på innan, även om du får 90 000 personröster, kommer du inte bli nästa partiledare. Men jag vill inte bli nästa partiledare. Men det är vad vill du då? Vad vill du åstadkomma med din riksdagskandidatur? Jag vill åstadkomma politisk förändring i Sverige. Jag vill få igenom min politik. Och jag tror att det bästa vägen för mig att få igenom min politik är via mitt engagemang i Moderaterna. Och det gör jag alltså inte av någon form av, jag bara känner det, utan jag har varit engagerad i Moderaterna ganska länge. Men jag misstänker att det är det som gör dig lite korrumperad. Ja, det kan du tycka. Återigen, jag tror att med så pass stora skiften vi har lyckats få på Moderaternas migrationspolitik på ganska kort tid och den stringensen man ser i de texter vi producerar och de policyförslag vi producerar, så har det uppenbart haft god effekt. Därför så har jag väldigt stort förtroende av att de moderater som går till val nu är mycket bättre än de moderaterna som gick till val 2014. Sen kan jag ju välja att kasta in handduken eller gå till med eller bara sitta hemma och spela tv-spel. Liksom. Massor av sådana alternativ som finns. Men så länge jag känner att jag gör moderaterna till ett bättre parti imorgon än vad det var igår, så finns det en poäng med mitt engagemang. Det är det enda poängen jag försöker göra. Jag förstår att du, och det kan vi behöver inte repetera, liksom, jag förstår att du tycker inte det, att du tycker att du inte har förtroende för Moderaterna och att du absolut gillar Sverigedemokraterna och det Sverigedemokraterna alltid har gjort och varit på väg har varit rätt. Det är liksom, jag har förståelse för att du tycker det. Men du får också ha förståelse för att en person som är i politiken, som inte liksom heller i alla andra frågor alltid delar Sverigedemokraternas åsikter, vill göra Moderaterna till ett bättre parti när det kommer till migrationsfrågan. Jag förstår det. Och jag respekterar din ambition. Jag tror bara inte att den kommer ge resultat tillräckligt snabbt. Det är det som är det är poängen vi gör tidigare, att det tog Jimmie Åkesson 15 år att göra Sverigedemokraterna rumsrena, att rensa upp i partiet. Han hade en mycket tuffare uppgift också. Absolut, men jag känner inte att du blev rödpillrad för några år sedan. Jag känner inte att det finns, alltså, vi har inte tid att vänta på dig. Tyvärr. Jag känner inte att vi har tid att vänta på dig. Behöver inte.
Och jag behöver inte vänta att, på mig. Om man skulle rösta på Sverigedemokraterna så hade det varit till din fördel. För grejen är att den här, skulle kvinnan, det vara till min fördel? Den här kvinnan, Mira Aksoy, lämnade M för SD och hon säger att många moderater tänker rösta SD för att moderaterna behöver en käftsmäll. Jag håller med om det. Moderaterna är för kraxiga. Jag kan förstå att du håller med om det. Det bekräftar ju dina biases också. Men jag förstår inte... jag förstår inte det här anekdotiska, liksom, någon säger sin åsikt och då är det plötsligt ska vi behandla det som en absolut sanning. Jag tror inte det vore bra för Sverige om Moderaterna blev ett pytteparti. För om Moderaterna blev ett pytteparti hade det gynnat i främst stor utsträckning Socialdemokraterna. För det hade varit väldigt mycket svårare för Moderaterna att då vara den gravitationskraften som håller kvar de andra borgerliga partierna kvar vid högerfältet. Utan då hade du fått en mittenregering. Den mittenregeringen hade varit långt sämre än om Moderaterna hade varit i regering. Alternativet, särskilt för dem som liksom vill ha en restriktiv migrationspolitik, alternativet för dem är ju inte: låt oss rösta på Sverigedemokraterna och då blir vår politik verklighet och Moderaterna kan få en käftsmäll, eller att Moderaterna är i regeringsmakten. Alternativet för dem är ju alltså om Moderaterna får en käftsmäll och blir ett litet parti, då förlorar vi mitten. Då förlorar borgerligheten mitten, och som det ser ut nu så är Centern, Liberalerna, Miljöpartiet och Socialdemokraterna större än vad Moderaterna är tillsammans med Sverigedemokrater och Kristdemokrater. Vilket betyder att de kommer då bestämma. Och frågan är, kommer det bli bättre? Har vi råd med 15 år av det? Jag tror folk helt enkelt får välja vad de vill lägga sitt hopp på. Vill de lägga sitt hopp på dig och Moderaterna? Eller vill de hoppas på att SD är vägen ut? Det får vi se helt enkelt. Det är en tidsfråga. Och... om jag har fel så blir jag väldigt glad, för att Sverige förtjänar en bättre höger. Ifall jag har rätt så blir jag inte lika glad, för det kommer många människor känna ånger. Mm. Inklusive dig. Förmodligen. Vi får se helt enkelt. Men jag önskar dig lycka till, ett ambitiöst projekt du driver. Tack.